Ja, välkomna hit till dagens event AI för skogen som arrangeras tillsammans av Bron, Mittuniversitetet, Processum, Samling Näringsliv och AI Sweden. Vi är idag cirka 180 personer som deltar från hela landet. Det är otroligt roligt. Och det är extra roligt att vi har deltagare både från det digitala området och från det skogliga. För det är precis det vi ska prata om idag. Hur kan AI och digitalisering skapa nya möjligheter i skogen? Jag heter Lars Oskarsson. Jag jobbar på Bron Innovation, Västernorrlands digitala innovationshub. Jag är också privat skogsägare, så att jag har sett fram emot lite extra mycket mot den här dagen. Och med mig här har jag Johan Börjesson från Rice Processum. Vad ser du fram emot under dagen? Jo, men jag ser ju jättemycket fram emot, det är ett jättespännande program vi har och det innehåller mycket och man kommer ju i kontakt med AI i fler och fler sammanhang, men jag känner att det ska bli en jättekul dag och liksom komma in lite mer på djupet i vissa tillämpningar och förstå dem bättre och förstå möjligheterna med AI i skogen och hela den värdekedjan. Tycker jag är spännande och vi kommer ju gå in på geodata, det är logistik och det är processindustri, kvalitetskontroll. Vi har intressanta panelsamtal och sådär och spännande företag som pratar med SCA och Eurocon och Mittuniversitetet och Skogsstyrelsen och sådär. Infrastruktur för testning av AI. Så det blir spännande. Mm. Lära sig möjligheterna med AI ser jag framåt. Exakt. Ja, det är verkligen ett fullspäckat program och det ska bli en otroligt spännande dag. Lite praktiskt innan vi kör igång. Vi kommer köra Mentimeter under tiden så att ni kommer kunna ställa frågor. Vi försöker svara på dem under tiden. Hinner vi inte med det så kommer vi försöka samla upp dem i slutet och på panelsamtalet. Men nu är det dags att sätta igång och ge sig in i programmet. Och först ut på scen är Fredrik Ring från Smarter. Smarter är en specialistbyrå som hjälper företag och organisationer att skapa hållbart värde genom data och genom att använda AI. Fredrik, du har ju fått det tacksamma uppdraget att ge oss ett intro till AI. Så välkommen och varsågod. Tusen tack. Och jag arbetar som konsult med att både hitta var AI-lösningar kan appliceras i kunders verksamheter och sen också bygga och leverera de AI-lösningar så att de faktiskt realiseras och genererar det värde som vi vill. Och det är så vi jobbar på Smarter som är då, som nämnts här, den specialistbyrå inom data och AI som jag arbetar för. Och det är från att under flera år då arbeta på det här sättet som jag har byggt upp en bild av det här ämnet som jag nu ska förmedla en del av till er då. Och jag tänkte att vi ska försöka göra det så otekniskt som möjligt och försöka skära igenom hypen för att få en verklighetsgrundad bild av vad AI, artificiell intelligens, faktiskt är. Och det kan vara en liten utmaning för det finns verkligen stor hype runt det här området idag. Och till viss del så tycker jag att det är en rättfärdigad hype också. För det är någonting stort som händer just precis nu. Ett skifte som jämförs med många tidigare omvälvande händelser i världshistorien som ond maskinen, elektricitet, flygplanet, datorn och så vidare. Nu är det dags för de här datadrivna lösningarna att sätta sitt avtryck på samtiden och ta sin plats i den här listan då. Och artificiell intelligens och andra smarta datadrivna lösningar blommar verkligen ut just precis nu. Det är inte längre något som bara är tillgängligt för de stora jättarna som Meta och Google, utan är nu tillgänglig teknik för oss alla, oavsett om vi är en liten eller stor organisation, eller privatpersoner för den delen. Och jämfört med hypen för några år sedan så kan det kännas som att det inte händer lika mycket idag. Men kom då ihåg Amaras lag att vi tenderar att överskatta effekt på kort sikt och underskatta den långsiktiga effekten. För hela vårt samhälle genomgår ju en digital transformation nu och en datarevolution. Och den här gamla modellen av att vi ska sköta processer i våra företag rent manuellt, den blir förlegad och ger i och med den här transformationen plats för ett nytt och lite förändrat arbetssätt. Vi kan ta stöd av och lämna över arbetet till den här tekniken nu. Vi har alla redan fått smartprov på den första nivån här, när vi får stöd i transaktionsprocesser som att skicka, spara, dela och behandla information digitalt, kanske till och med automatiserat.
Och med AI så tar vi teknikens kraft att stötta oss en nivå till, nämligen till de här mer avancerade och komplexa kunskapsbaserade uppgifterna. Vi får självkörande gräsklippare som tar hand om det annars tidskrävande arbetet. Vi får bättre prediktioner om framtiden som hjälper oss styra vår lagerhållning och våra inköp så vi slipper ha för mycket eller för lite och slösa på resurser. Vi får smart ruttplanering som optimerar både för körtid och för energiförbrukning. Vi får drönare som inspekterar stora mängder areal och skogsmark på nolltid. Alltså tillämpningsområdet är stort, det är brett för var vi kan få stöd av de här smarta algoritmerna i vardagen då. Och vi kommer få höra många spännande exempel här under dagen idag. Men för att förstå då vad allt det här egentligen innebär så kan det vara bra att vi först har en gemensam bild av vad AI faktiskt är för någonting. Och det är det jag tänker vi ska prata lite mer om nu då. Och då kan vi börja med att blicka lite historiskt bakåt. Så AI är någonting som har funnits med oss väldigt länge. Längre än man kan tro faktiskt. Här på bilden ser vi utvecklingen av AI, machine learning och deep learning. Flashiga begrepp, de här senaste två. Det är de delarna av AI där man pratar om algoritmer som lär sig själva att klara av en uppgift. Vi är inte inne och petar, utan de lär sig av sig själva då. Men AI är bredare än så till och med. Det handlar ju om egentligen all form av mjukvara som försöker efterlikna mänsklig intelligens. Det innefattar allt från avancerade statistiska metoder och regelbaserade system hela vägen bort till neurala nät och machine learning och deep learning som jag nämnde. Och som sagt, tekniken har funnits länge. Till och med machine learning har funnits sedan 80-talet. Men hade liksom inte samma genomslagskraft då som det har nu, eftersom varken beräkningskraft eller data var tillgängligt i den utsträckningen som det är idag då. Så det är främst i modern tid nu som de här riktigt avancerade och riktigt kraftfulla möjligheterna har visat sig. Och de stora möjliggörarna för den här tekniken har varit just tillgängligheten på data och nya tekniska möjligheter, bland annat i form av ren beräkningskraft då. Och dessutom i form av förbättringar och utveckling av nya algoritmer såklart. Men om vi ska gå ner lite djupare i det här då, hur fungerar den här tekniken egentligen? Ja, då ska vi först bara fastslå att AI är ett otroligt brett begrepp. Det innefattar många olika tekniker. Men de mest spännande och häpnadsväckande delarna av dessa, det är just de algoritmerna som lär sig själva att utföra en uppgift runt grunden. Så jag tänkte att vi ska se hur de skiljer sig från den traditionella mjukvaran som vi är vana att se. I vanlig eller traditionell mjukvara då, så kodar vi programmerare in logik i den här programvaran för hur den ska agera. Och det blir som ett recept då som den här programvaran följer när den körs. Programvaran tar emot data, den följer receptet och utspottar den något svar, en output. Och så länge vi då som programmerar logiken här kan hitta en lösning på ett problem och vi kan koda in den lösningen, ja, men då kan vi ju hantera den här uppgiften i fråga. Så traditionell programvara är alltså begränsad av mänsklig intelligens av de lösningar som vi kan komma på logiken för. När vi jobbar med självlärande AI å andra sidan, då är det inte vi programmerare längre som står för logiken. Istället stoppar vi nu in data och tillhörande korrekt output och låter AI själv lära sig logiken. Och det är den logiken som då blir output från vårt system. Så vi skapar en miljö där algoritmen med hjälp av avancerade statistiska matematiska metoder kan lära sig mönster och sambanden datan och den korrekta outputen och på så sätt förstå den underliggande logiken i problemet, helt oberoende av oss då. Så vi tar ett exempel med att vi bygger en algoritm som ska försöka att fastslå om det finns en katt i en bild eller inte. Med traditionell programvara hade vi behövt då koda in logiken för hur ser en katt ut, vad är det vi ska leta efter i den här bilden och hur fastslår vi om det finns en katt eller inte. När vi jobbar med självlärande AI, då ser vi istället till att vi visar upp en massa bilder och säger här fanns det en katt, här fanns det inte en katt. Och så låter vi AI själv lära sig varför det är så. Vad är det som gör att vi ser en katt i bilden? Är det den fluffiga pälsen eller de spetsiga öronen? Eller vad är det som är? Det är AI som får lära sig de bitarna själv. Den kommer fram till logiken. Och det är sen då den här logiken som vi kan använda i praktiken. På samma sätt som vi använder traditionell programvara för att få output från helt ny data då. Så tittar vi på de här två delarna, så ser vi att de är identiska. Och det steg som tillkommer i självlärande AI är just att algoritmen tar fram logiken för hur problemet ska lösas, snarare än att vi programmerare gör det. Och det innebär att de här algoritmerna inte längre då är begränsade
av vår intelligens, av de lösningar som vi människor kan se, utan kan hitta helt nya och mer komplexa lösningar än vad vi människor är kapabla att ta fram. Och inom ramen för den här beskrivningen faller alltså bland annat machine learning och deep learning, de oerhört hypade, häftiga begreppen som jag nämnt här. Och då kan man fråga sig, hur fungerar den här självlärande processen då? Ja, det är ganska likt hur vi människor lär oss faktiskt, genom att algoritmerna övar, övar, övar. Mer specifikt så tar AI först till sig en datapunkt och försöker att gissa svaret utifrån den. Alltså vilken output den ska prestera eller producera. Och från början vet den ju ingenting, så den kommer förmodligen ha helt fel här. Och det är okej. För nästa steg blir att vi jämför sen mot den korrekta outputen och beräknar hur stort det här felet är. Och sen uppdaterar vi interna parametrar i AI för att se till att det felet blir mindre nästa gång algoritmen ska producera ett svar för samma datapunkt. Och sen tar vi in nästa datapunkt och fortsätter med den här processen om och om och om igen. Och till slut kommer den här algoritmen då att ha lärt sig att generalisera fram den bästa logiken för hur data och output hänger ihop och kan då producera en output, även det vi själva inte på förhand vet vad korrekt output är. Och det är då inget magiskt över det här, utan tillämpad matematik som styr det. Och de här inre parametrarna, de kan vi tänka på som de här rattarna man hade på äldre radioapparater, där man ställde in var någonstans i frekvensbandet vi skulle ligga. Så låter det brusigt, ja, men då vrider vi lite för att göra det mindre brusigt, så att det här felet blir mindre. Och på samma sätt så vrider vi då AI:ns rattar för att göra felet mindre för varje datapunkt när den gissar och försöker lära sig. Med den skillnaden då att radion har en ratt och AI kan ha flera miljoner rattar som vi behöver styra samtidigt. Men principen är densamma. Och den här typen och övriga aspekter av artificiell intelligens har ju möjliggjort många av de avancerade teknologier och tjänster och verktyg som vi använder idag. Något som verkligen ligger i tiden nu är ju applikationer inom självkörande bilar till exempel. Men ännu vanligare är kanske det anpassade innehållet vars tid vi verkligen befinner oss mitt i just nu. Vi får personaliserade förslag utifrån ens egen smak när vi handlar kläder, när vi lyssnar på musik och när vi bombarderas med reklam. Och allt detta bygger då på att förbättra ständigt av just data och är möjligt att åstadkomma just på grund av AI-teknikens framfart. Och vi har fler häftiga applikationer omkring oss. Ett till exempel är bildbehandling som är ett av områdena där AI-tekniken har kommit oerhört långt. Så ansiktsfilter, det är ju en del av vardagen nu till exempel. Men bra mycket mer användbart än så är tillämpningar som Google Lens som kan identifiera nästan vad som helst genom att man helt enkelt riktar sin mobilkamera mot det. Som den här växten som jag testade på i mitt vardagsrum som jag direkt fick namnet på här. Och inom medicin finns flera exempel på algoritmer som utklassar mänsklig förmåga att utföra bilddiagnostik, som i fallet här med lungcancer. Och på det här sättet blir tekniken ett oerhört värdefullt verktyg med en stark positiv effekt i hela samhället. Och idag kommer vi få höra om ännu fler möjligheter och häftiga projekt med AI, framförallt med fokus på studien då. Och det budskap jag nu vill lämna er med för de här korta 10 minuterna tillsammans när vi nu ska röra oss in i det här området AI för skolan, det är att jag vill att ni ska komma ihåg att tekniken är här. Det är avancerad teknik, men den är tillgänglig idag och den är tillgänglig för oss allihop här. Och det kan vara ett fantastiskt verktyg till att lösa komplexa uppgifter som vi annars kämpar med själva eller som vi kanske inte ens klarar av på egen hand, så att vi kommer över hinder som annars vore oöverkomliga. Och framförallt då, AI är brett. Det är en form av mjukvaruutveckling som vi kan applicera nästan överallt runt omkring oss. Så vi ska inte vara rädda för det eller tro att det är svart magi. Det är ren och skär matematik och statistik i grunden. Så jag tänker att jag är nöjd så och vill avsluta med att låta er ta den här tiden nu på förmiddagen idag till att låta er inspireras och njuta av de här föredragen vi ska få lyssna till idag. Det kommer i alla fall jag göra. Så tusen tack, Jenny. Perfekt. Tack så mycket, Fredrik. Jag håller verkligen med om de där sista orden. Och vi har nog inte riktigt tid för några frågor, men det är jättebra att få de där insikterna. Nu är vi redo för att dyka in i området här. Nu är det dags att förflytta oss till skogen och Skogsstyrelsen som jobbar med visionen Skog till nytta för alla.
Det är ett allt mer aktuellt sätt att nå den visionen är att arbeta med AI i olika former. Allt ifrån att identifiera skadade träd till att inventera och följa upp skogsområden. Så nu är det dags för Patrik André att berätta om hur geodata och AI skapar möjlighet till ekonomisk, social och miljömässig utveckling och bättre kontroll på risker. Varsågod Patrik. Tack så mycket. Vilken härlig inledning Fredrik. Och du sa ju det är förlegad modell som bygger på analog teknik. Jag tror vi kan visa lite av det här nu. Jag heter Patrik André och har jobbat med digitalisering hela mitt yrkesliv, dock inte speciellt med AI. Jag jobbar mest med geodata på något sånt här sätt och så. Och då vill vi påminna lite om att geodata, det är alltså alla data som vi har om skog, det är de som har en position. Och det blir väldigt elegant på det sättet att all geodata går att översätta till all annan geodata relaterat till det. Det är som gjort för AI. Och tar man geodata och lägger på AI, då får man faktiskt magi. Du sa ju då Fredrik förut, magi är det som vi får här på något sätt. Va? För det händer saker som man absolut inte kan göra på något annat sätt. Den här förlegade modellen som vi pratade om, det är faktiskt den som vi är så väldigt, väldigt van vid. Det är så som vi planerar vår skog, så vi sköter, som vi tänker om skogen. Så som skogspolitiken är uppbyggd idag, va? Det var en brist på data i det här. Jag var planläggare på den tiden. Det var så här mycket vi orkade springa över på en dag. 3 datapunkter per hektar ungefär. Och det ledde till en politik där det handlade om virkesproduktion med hänsyn till miljön. Och i detta stoppade man då precis allting annat som då inte råkade vara träd. Om detta skulle vara balans. Det här är ju förstås inte någonting som är speciellt utvecklingsbart, den här tankemodellen. Utan vi är på väg in i en ny tankemodell här. Vi pratar om utveckling, där av titeln på det här föredraget. Va? Ekonomisk, miljömässig, social utveckling och bra kontroll på risker. Och det är utveckling som är liksom tankemodellen här. Eftersom vi är här idag så förstår ju alla att det här kräver ju kolossalt mycket data. Det här är en herkulisk uppgift att faktiskt få data om alla de här sakerna som vi vill veta. Jag har gjort lite rutor i det här bara för att exemplifiera det här. Va? Varav virke är en av dem. Biologisk mångfald en annan. De här övriga rutorna det var sådana här som inte riktigt fick plats i skogspolitiken tidigare, va? På ett bra sätt. Nu är vi här och vi måste komma åt det här. Och enda sättet att få den här data det är faktiskt att använda AI. Vi ska titta på några exempel här. 3 saker som är igång där vi har en pågående produktion och leverans och 2 väldigt intressanta saker som är på gång. Och det här är bara mina exempel, det finns 1001 andra som pågår. Många smarta människor är förstås på gång här. Bränslet för den här utvecklingen, det är det här stora inflödet vi får av geodata, primärdata ifrån flygplan, satelliter och annat. Vi har också förstås drönare och sånt här, men jag kommer att hålla mig här idag. Och icke att förglömma den här katalysatorn som träningsdata innebär. Vi måste ha båda de här delarna för att vi ska kunna få fram information på ett bra sätt. Det var ganska många som höll på och jobbade länge för att få till den här laserskanningen för skogliga ändamål. Och äntligen så har vi den på plats. Den har pågått några år nu och vi får alltså nu på ett permanent sätt nya fina data om skogen vart 7:e år. Ett par punkter per kvadratmeter. Lantmäteriet flyger, SLU räknar och vi leder det hela. Och det här går ju faktiskt väldigt bra just nu. Vi täcker alltså hela Sverige med nya primärdata här. Nu vill vi ha mer data och mer pengar till det, men en annan historia, för då kan man göra mer saker. Otroligt lönsamt om man räknar på nyttan. Vi har en etablerad produktionslinje här, där det här materialet ganska fort kommer ut och gör nytta här. Också en viktig del när man pratar om AI som tänkte ska ut och göra nytta. Själva beräkningen här som görs ifrån det här punktmålet vi nu får från laserskanningen här, det gör SLU och de mixar det här med referensytor från rikstaxen. Jag kallar detta för AI eller hur som helst, det är i alla fall någon slags magi i detta som ger oss den här skogliga grunddata. Som alltså inte alls går att hämta in på något annat sätt, det går inte att gå till fots och göra detta. Vi kan bara använda det här sättet. Och vi kartlägger alltså hela landet med mycket viktiga variabler för skogsnäringen och skogssektorn här. Vi får ganska många olika varianter på detta. Får vi en högre upplösning i ursprungsskanningen och bättre träningsdata så kan vi då gå ännu längre i det här och få ännu fler variabler med ännu högre noggrannhet. Och jag tror att det är väldigt lönsamt det här.
En del av de här data är inte direkt AI, men det är väldigt bra saker ändå som vi får i den här datainsamlingen och sånt. Och var och en av de där kan man då använda vidare. För det är ju i den här magin på något sätt att varje gång man har plockat fram ett nytt datasätt så kan man i sin tur använda det till något nytt. Ett exempel är den här terrängskuggmarkmodellen som då visar hur markytan ser ut nere under träden och buskarna och så. Den är bra i sig för den kan visa mycket, men den är också väldigt bra underlag för att göra annan data. Här är ett par exempel då när SLU, William Lidberg, Annie Ågren och gänget har gjort dikeskartor över Sverige och markfuktighetskartor. De är inte alls själva i detta, framförallt markfuktighet har funnits många andra som har jobbat med, men det här är någon slags magi. Sverige är fyllt med diken, va? Sådana här små som inte alls finns några kartor någonstans. Det är faktiskt så att kanske 70% va, utav alla vattendrag i Sverige inte har funnits i kartan. Det är de som är gröna i den här bilden. Det är Williams bilder. Och William tog sig an då detta. Det här då AI mer på riktigt kanske då. Och jämföra då hur det ser ut i det här stora punktmålet med den här markterrängmodellen där med kända provytor som har varit manuellt och digitalt framtagna. Provar och kör detta och lyckas då få fram väldigt bra material över Sveriges diken. En rolig knorr är att han hittade sin farfars fars gamla dike handgrävda i detta. Och det fanns ju absolut inga kartor över det här, men det har vi nu. Och är inte detta magi så säger jag. Helt plötsligt har vi fördubblat den kända längden utav Sveriges vattennät här. Det här går ju inte att göra på något annat sätt. Vi måste använda AI, vi måste vara duktiga på det och fortsätta vara det. Markfuktighetskartan är också en jätteviktig sak för skogssektorn. Vi vill inte köra sönder saker, marken i onödan här. Traditionellt jobbar man på det sättet. Man häller liksom vatten över markmodellen, ser vad det tar vägen och vad som händer. Men det ger inte riktigt tillräckligt bra data. Utan här måste man in och använda olika typer av AI-lösningar. Här har William återigen gjort det här. William använder ett stort antal kartor som man då jämför, precis som Fredrik sa innan, det är ungefär samma teknik. Då. Och jämför också med kända provytor, också i det här fallet Riksskogstaxeringens inmätta material. Och på det här sättet förbättrar kartan så att vi nu når upp kanske 70% säkerhet i varje kvadratmeter någonstans där. Jättebra material. Och det här i sin tur kommer att spara andra och göra ännu bättre kartor. För det finns ju flera andra varianter förstås. Barkborreangrepp, den tredje exemplet på sånt som är produktion. Mycket viktigt efter torksommaren 2018. Vi fick stora angrepp här. Också här då en stor samverkan med många olika parter från skogsnäringen och olika grisföretag och så här. Där vi tillsammans då lyckades hitta en bra modell och skapa en sån här riskindexkarta som visar risken för barkborreangrepp i skog och sånt här. En väldigt bra AI-tillämpning. Som läggs ut då till markägare så man kan ut och se var någonstans ska jag leta efter barkborreangrepp. Det här har betydelse för hur vi kan hantera landet alltså, redan nu idag. AI är viktigt. Också här då, distributionen får vi inte glömma. Här skickade vi ut AI på papper faktiskt, i kuvert. Det går det också. Icke att förglömma den biten där. Mycket arbete pågår kring det här med naturvärde med AI. Vi har kommit en bra bit på vägen. Vi jobbar mycket kring det och sånt där. Vi tycker själva att vi har en hygglig modell till vänster. Där har vi en förstudie. Vi vill ha pengar till att göra mer utav den. Till höger har vi då skogforskare Selv och Södra som har tagit fram en annan. Och återigen, vi behöver mer data, mer träningsdata för att få till det på ett bra sätt. För det är det efterfrågad information. Vi måste ha koll på det där. Ett exempel till, sånt som är försöksstadiet, kulturminnen, jättesvårt att hitta, men vissa typer går ändå att känna igen här. Kolbottnar, alltså rester av kolningsanläggningar, ser ut så här runda som de gör på bilden här. De där syns då i den terrängskuggade markmodellen för blått ögat. Och tack vare det då så kan man då ge maskinen träningsdata genom att sätta sig helt enkelt, digga in de här, de som man ser. Och på så sätt träna då AI att lära sig att hitta igen de här över hela ytan. För det här är ju miljontals över landskapet som jag har förstås. Så det går inte att göra hela kartläggningen bara för hand. Det är en typ av kulturlämningar. Vi har många, många fler så här finns det jättemycket att göra och mycket pågår.
Och på det här sättet måste vi bygga upp vår kunskap om vår skog så pass att vi kan sköta den på det sättet som vi vill här. För det sker också en stor förändring i det här tankesättet, alltså hur skogsägare vill sköta sin skog. Det kommer att vara jätteintressant att följa vad den här dataproduktionen kommer att betyda och sånt där. Vi tycker förstås det är viktigt på Skogsstyrelsen, vi fattar det här. Vi lyckades få vår generaldirektör upp på bordet här och förklara vår strategi här på AI Summit här i höstas. Och den ser väl ungefär likadan ut på de flesta skogsbolag och sånt där och så. Och så tänker vi oss med fyra benen, att vi behöver vara med, vi behöver ha en infrastruktur så att vi kan jobba med det här, kan underlätta för andra att använda AI. Vi blir med i AI Sweden i den här vevan också. Vi behöver ha en egen kapacitet så att vi förstår vad det här innebär, förstår vad vi håller på med och hur vi kan utnyttja det här, kanske kan delta och driva olika typer av projekt. Vi behöver använda det internt förstås, men framförallt externt för att nyttorna uppstår framförallt ute i användning av data ute i skogssektorn, tänker vi. Och här måste man vara bussig. Vi möter väl jättemycket bussiga företag och sånt som delar med sig av data och såna här saker. Och vi gör vårt bästa för att också bidra här till någon slags gemensam kunskapsuppbyggnad där. Vi driver bland annat ett nationellt skogsdatalab. Den som vill höra mer om hur vi tänker kan lyssna in på AI-nätverket 17 mars. Där Halil och Alice kommer att berätta om det. De kan det mycket bättre än jag just kring AI. Att underlätta för innovativa människor, det måste vara en av huvuduppgifterna för oss som myndighet också. Va? Vi har tack vare Vinnova och andra lyckats driva ett nationellt skogsdatalab. Det driver vi ihop med SLU. Där kan man in och botanisera en del och gärna bidra också till vad som händer. Vi har naturligtvis öppna data som går att använda på många olika sätt. Och det här laserpunktmålet går att hämta på Lantmäteriet. Vi kommer förmodligen få höra en del om Biometria Labs senare idag här, och vi har också rymddatalabbet och massa andra såna här saker som behövs för att driva innovationen här. För det är ju så här. Det är ju någon slags magi vi skapar här nu med geodata och AI. Och liksom bara påminna om att det möter ju ett land fullt av möjligheter. Jag håller där. Tack. Tack så mycket Patrik. Jätteintressant att höra om alla spännande områden som ni jobbar med. Vi har fått en fråga här på Menti. Spännande att AI kan övervaka barkborrar och andra angrepp. Vilka framtidsfrågor tycker du är mest viktiga med AI för skogen? Att vi får ut nyttan till markägarna, tror jag. Och att markägarna får ett bra beslutsunderlag här. Jag har en annan fråga där, men vad ser ni mer för områden som kommer liksom kunna vara aktuella i närtid att samla in data från skogen? Jag plockar väl fram den här. Och här får man göra en gissning nu då. För vår del som myndighet naturligtvis kring de här heta frågorna just nu. Biologisk mångfald är en väldigt het fråga. Kol är en väldigt het fråga. Och sånt där. Här kommer ju då samhället att söka svar på de frågorna. Det ställs ju otroliga krav på markägare just nu att svara upp mot förväntningar både från staten och från EU och en massa andra såna här saker. Vi har en taxonomiförordning då, där markägarna då ska redovisa sitt kolinnehåll på fastigheten. Det är ju skitsvåra grejer att göra. Det går inte liksom bara ut och liksom räkna, utan här måste vi ju då försöka på bästa sätt då att stötta markägarna i det här. Just det. Tack så mycket. Nu ska vi förflytta oss, eller vi har förflyttat oss hit i studion och logistiken från skogen. Och Biometria valde att tänka nytt i en annars ganska traditionell bransch där när de kontaktade Mittuniversitetet med en utmaning att effektivisera virkesmätning. Nu några år senare har virkesmätning vid industrigrinden utrustats med ett AI-verktyg som mäter snabbare och med större noggrannhet. Och det ska vi få höra lite mer om här i studion nu. Där vi har Tanja Casey från Biometria, Linda Åström från Forefront och Jan Lundgren från Mittuniversitetet. Välkomna! Tack, tackar! Kan inte du börja berätta lite kort om Biometria, Tanja? Ja,
Geometra är ju en central aktör i svensk skogsnäring. Vi utför mätning av skoglig råvara och kvalitetssäkrar affärerna. Och Geometras tjänster för hantering av data finns i hela kedjan från avverkning av skogen, att stockarna transporteras in till industrin där de sen då ska sågas till brädor eller kokas till massa till exempel. Och man kan säga att Geometra har information om i princip varenda träd som avverkas i Sverige. Och det gör oss till ett otroligt viktigt informationsnav i skogsnäringen. Just. Och vad var det som gjorde att ni valde att testa just AI som en möjlig lösning i verksamheten? Ja, jag tänker att vi kan backa lite och titta i backspegeln. Kring 60-70-talet så började ju flottningen att successivt övergå till att vi började mäta in råvaran vid industrin. Och från 80-talet så skedde det stora tekniska framsteg inom sågtimmerområdet där man mäter varje stock för sig. Men utvecklingen för travmätning av massaved där man mäter virket som ligger på lastbilen, det såg i princip rätt likadant ut fram till 2010-talet då vi fick ett stort genombrott med fjärrmätning. Och det innebär då att man fotar de här lastbilsekipagen och så sker mätning på distans via våra mätcentraler. Och det här stora steget i digitaliseringen gjorde ju att vi såg också möjligheter till att ytterligare automatisera den här processen med mätning. Och efter att vi hade gjort ett lyckat försök tillsammans med Forefront att i de här bilderna med ett AI mäta travens mått så vände vi oss till Mittuniversitetet med den stora frågan att knäcka, hur kan vi lyckas mäta volymen med hjälp av det data som finns tillgängligt då? Ja, just det. Och då, vad är det man behöver tänka på när man vill utveckla en sån modell då, Jan? Ja, dels är det ju att hitta det här bra första fallet så att säga. Om man nu inte har gått in i och är van och i sina processer och så vidare. Vi har ju hållit på och diskuterat fram och tillbaka. Vi hittade ju det lätta omöjliga pratade vi om. Hitta det här bra knäckfallet där man har någon typ av magkänsla att här skulle vi kunna göra någonting riktigt bra med AI. Och det där är någonting som måste få växa fram. Det är liksom första steget att hitta det här fallet. Så i det här då, fallet så pratade vi om volymestimering. Och här så pratar vi om ett sånt här soft sensorfall där man inte mäter volymen direkt utan man tittar på allting runt omkring. Man tittar på vikt och liksom väder och såna här saker. Hur länge har det här virket legat och såna saker. Och så man gör estimering utifrån det. Så då gäller det ju naturligtvis att man har rätt data. Det är väldigt ofta man har mycket data. Men i nästan alla fall som vi har sett så saknar man kanske någon parameter så där som skulle vara jättebra att ha för att det skulle trycka upp noggrannheten rejält. Då. Mm. Så det kan man också fundera över. Liksom. Vad är det för data vi har egentligen? Vad är det kanske vi skulle behöva lägga till? Och det kommer att utkristallisera sig när man börjar nysta i det här. Då. Just det. Och så är det ju nästa steg då, det är ju implementeringen av modellen och när den ska tas i drift. Och vad är det man behöver tänka på då, Linda? Ja, man kan ju gärna tänka då att men nu är vi klara. Nu har vi en modell, vi har kunnat testa och verifiera den att den ger det resultatet som är minst lika bra som fjärrmätarnas. Så då sätter vi in den i produktion och så kan man ju då inte luta sig tillbaka. Utan det här är ju någonting som man behöver jobba med. Och det första steget är då att liksom bestämma vem är det som äger den här modellen. Vem är det som ansvarar för att det blir det resultatet man vill ha. Att det skapar ett värde för företaget helt enkelt. Och att den faktiskt används. Så det är den första delen i det hela. Och just i det här fallet så tycker jag att Biometria har kommit ganska långt med sitt sätt att göra. För där har man ju Biometria Labs som ansvarar för modellen. Och så att man successivt för ut det på verksamheten mätning helt enkelt. För det här är ju då att sen nästa steg handlar ju väldigt mycket om man behöver uppdatera modellen så att den inte blir obsolet helt enkelt. Mm. Och det är ju att dels att ha koll på vilken data det som kommer in. Det kommer in ny data, den behöver tränas om. Och det har ju liksom labsteamet väldigt bra koll på helt enkelt. Det kan man ju också sätta upp att göra automatisk omträning om man vill. Och sen är det också från verksamheten. Vad händer ute i verksamheten?
som vi behöver ta hänsyn till. Kommer det nya typer av kameror? Är det andra saker? Och då behöver det initieras förändringar från det hållet också. Mm, just det. Så ja, det är några ja. Delar. Och nu har ni tagit första steget med volymsmätning. Vad har ni gått vidare med och vad är liksom det senaste ni har gjort? Ja, precis. Volymsmätningen är ju en del av mätningen av råvaran. Men för industrin är det också viktigt att få veta lite grann mer om det här virket som kommer in. Vad finns det för kvalitetsparametrar? Och det kan vara vilka träslag som finns. Om det finns röta. Är det några stockar som är så stora så att de kan ställa till det i processen så att de vill man inte ha in. Så att då behöver man titta på dimensioner. Och det kan vara kvistighet och andra sådana delar. Och ganska snabbt när vi då ville börja titta på det här så insåg vi också att oj, det här blir spännande, för dels har vi lite olika vinklar i våra bilder, olika kvalitet beroende på kameror. Jag ger olika förutsättningar till att kunna plocka ut delar av en bild och jobba med det. Då är det också så att de här som mäter det här till vardags, det tränade virkesmätarögat, det har ju jättemycket kunskap och kan titta på det här på ett annat sätt än jag som inte mäter virke gör då. Men har också en kunskap kanske om att, ja men låt oss säga, virke från Rossön, det är extra krokigt liksom. Att man har den erfarenheten med sig. Och det tyckte jag var spännande. Hur överför man det här till en modell? Och liksom hur ska man tänka? Kan man tänka som jag som inte virkesmätare som vill liksom överföra det mätaren ser och gör? Eller finns det andra sätt att göra det här helt enkelt? Samtidigt kanske risken att överföra saker som man inte ska. Exakt. Ja, spännande. Nu ska vi få visionera lite grann då. Och vi pratar... Jag skulle bara kunna flika in där. För det är så spännande det här med att när man väl har gjort ett case och man har det i produktion, då börjar man komma på så många mer saker som man faktiskt kan göra med AI. Och just de här kvalitetsparametrarna som ju Mittuniversitetet också har bevisat att man faktiskt kan jobba med. Som ganska fränt ändå att kunna räkna ut vad diametern är på stocken genom att bara titta med hjälp av en AI på en bild till exempel. Och det här är ju någonting som vi har jobbat vidare med ju extra mycket under hösten och bland annat tittat på, ja, men kan biometria via ett AI klassificera om det är snö på bilden eller inte till exempel? Och det går ju faktiskt. Och det här är ju saker som man sen då, ja, men då kan man automatiskt tagga upp bilden med den informationen om att det här är en snöbild. Eller det här är en bild med en kran på bilden till exempel. Och så kan man ju då förbättra modellen med hjälp utav den informationen. Och bygga smartare träningsdatasätt och veta att de är bra viktade och sådär. Precis. Men om man tittar framåt då, vi pratade om 40-50 år sedan när man slutade med flottningen. Det har ju hänt ganska mycket på logistikmässigt där. Om man tittar ungefär lika lång tid framåt, vad ser vi, hur ser vi utvecklingen utifrån era olika perspektiv här? Om vi börjar med Jan, vad ser du att kommer hända, de stora sakerna? Liksom? Det är ett långt perspektiv. Så, men... Det är som du säger, det är väldigt långt i och med den utvecklingskurvan som vi ser är liksom inte linjär på något sätt, utan den skenar ju iväg nu då, så att jag tror ju att AI-karaktärisering, klassificering kommer att komma in i fler och fler applikationer. Inte bara kanske med kvalitetsmått, men att man med kombinerade modeller får fram nya mått så att säga på sina produkter. Så var hamnar vi någonstans då? Ja, är vi liksom i ett total autonomt automatiserat samhälle till slut i skogsindustrin? Det är svårt att säga. 50 år kanske är kort för det, för att man det som tar mest tid tror jag, det är nog mindsetet hos oss människor. Att vi vänjer oss vid det nya på något sätt och teknologin som kommer in och i vissa fall tar över, vilket är ju det kanske det mest läskiga av allt när man pratar med människor. Vi tittar på det med sjukvården också, börjar liksom ersätta läkare. Det känns ju jättejobbigt. Liksom. Men
ersätta någon som mäter med en tumstock kanske är lite lättare. Så att här har man ju en chans att implementera det här på en större skala, tror jag. Mm. Toppen. Och Linda? Nej, men om jag skulle fortsätta lite på det temat då, så tänker väl jag så här att det är ju kul att det är många traditionella branscher då som använder sig av AI, men de ofta utgår från befintliga verksamhetsprocesser och den digitalisering som redan är gjord. Och så försöker man titta, vad kan vi göra med den här datan som vi har här? Och det jag tror helt klart kommer att vara om 60-70 år, det är ju att man inte kommer att göra så, utan att man istället kommer att titta så här, ja, men nu har vi AI som är möjliggörare här, hur ska vi då bygga våra processer? Den skiftningen tror jag kommer att ha skett. Mm. Eller hoppas jag, i den här branschen. Ja, exakt. Tanja? Ja, men jag ser ju att automatiseringen inom virkesmätning kommer inte vänta in 50 år, utan den kommer ske mycket snarare än så. Sen tror jag överlag att AI kommer bli viktigt för olika typer av beslutsstöd. Vi kommer nyttja data mera, och ett område där jag ser det här liksom växa ännu mer är ju liksom transporterna och olika optimeringsmöjligheter, och också att vi nyttjar datat mer i de olika stegen i värdekedjan och använder det vidare. Liksom. Mm. Men det är svårt att säga 50 år bort och säga någonting klokt om hur världen kommer se ut då. Men exakt. Men tror vi att det kommer gå att mer dels autonomt ute i skogarna, men kanske avverkningsmässigt, transportfordon och kanske mätning, kommer det flytta ut så att det är direkt på plats i skogen? Kommer det gå dit, tror du? Ja, den är ju delvis ute i skogen också, då vi har skördarna som är våra superskarpa instrument som fångar information om alla träd som avverkas. Mm. Jag ser väl att det kanske mer kommer vara att vi nyttjar de olika mätpunkterna på något sätt. Att det kanske inte är en specifik plats som mätningen sker på. Nu har vi flyttat den till mätcentralen, men vad är liksom nästa steg? Precis. I det då? Mm. Men automation överhuvudtaget i maskinerna ute i skogen och lastbilar och annat ser jag ju. Och lite som vi har sett glimta från här under hösten i Remote Timber-projektet, där vi fjärrstyr fordon ute på industrin också. Mm. Ja, spännande. Vi får se hur det ser ut om 40-50 år, om vi är med då fortfarande. Tack så mycket för att ni tog er tid att vara här. Tack. Nu är det dags att förflytta oss till industrin och nya sätt att jobba inom industrin med AI. Och först ut där är Kristoffer Jonsson från Taigatech, och han ska presentera hur ett kamerabaserat AI-verktyg kan användas på sågverk som infrastrukturen för datainsamling. Infrastrukturen kan möjliggöra för bättre logistik och ökat värdeutbyte. Varsågod, Kristoffer. Ja, tack så mycket för en fin presentation. Och jag kan börja nämna att jag representerar då startupbolaget Taigatech. Och lite kort om oss, så grundades vi 2021, så att vi är ungefär ett år gamla, och vi är baserade i Göteborg och har en väldigt stark anknytning till Chalmers tekniska högskola. Framförallt då genom att vi är, grundarteamet är ett gäng studenter och en professor från universitetet. Och problemet som vi möttes av från början, som vi ville lösa med AI, kom från industrin själva, och då handlade det om datan som man samlar in vid inmätning, alltså när stockar kommer till sågverket. Och då gör man en yttre kvalitetsbedömning och i vissa fall även en inre kvalitetsbedömning med hjälp av röntgen. Och då för att sortera stockarna i olika fack efter deras kvaliteter och dimensioner. Men som på ett modernt sågverk så kan det ju vara uppemot 40 olika klasser, och man kan ha 180 000 stockar i sitt timmerlager samtidigt. Detta gör att den initiala datan som först samlades in förloras sinsemellan i sin klass, så att man vet inte längre vilken stock som tillhör vilken specifik mätdata, mer än att den ligger i rätt klass. Om man visste om denna datan så hade man kunnat utnyttja den för att optimera sitt sågutbyte. Och så som många löser idag är ju då att man sätter en till mätutrustning precis framför sågen, och då har du en till sån här som mäter stockens geometri eller även innerstruktur för att optimera sågningen.
vilket är en stor kostnad att sätta in en sån här maskin, och det kräver också en viss ombyggnation av såglinjen. Och det var här då som vi började tänka, hur ska vi kunna lösa det här problemet och med hjälp av AI? Och då använder vi alltså kameror som man fotar ändytan av stockarna. En AI-mjukvara som använder stockens unika årsringar och ändyta som ett fingeravtryck. Och en databas för att koppla data till varje stock. Så kort sagt kan man säga att det vi gör är att vi skapar spårbarhet av stockar då med hjälp av den här tekniken. Så vi ser vilken stock passerade vilken kamera och vid vilken tidpunkt. Vi kan även se hur har stocken roterats mellan dessa olika tidpunkter, vilket också kan vara väldigt intressant. Så när vi kommer tillbaka då till det här användningsområdet, så sätter vi alltså upp kameror i anslutning till den här första datainsamlingen för att då registrera stocken tillsammans med inmätningsdatan. På så vis kan vi återhämta den här datan vid ett senare tillfälle genom att fota samma stock och komma tillbaka till datan som den fick när den mättes in. På så sätt så kan vi sätta upp ytterligare kameror precis framför sågen och helt enkelt accessa den tidigare insamlade informationen och ge sågverket såginstruktioner för hur stocken bäst är lämpad för att sågas. Så det här är ett typ av appliceringsområde som jag jobbat lite med den här typen av teknik. Och idag har vi kommit en bra bit på vägen från att börjat i januari förra året genom att ta kort på en utskriven bild på en stock till att faktiskt ha ett system som står och rullar på ett sågverk idag på Moelven Dalaträ. Och där har vi då monterat tre kameror både inomhus och utomhus som gör just detta, fotar stocken i samband med datainsamling och där vi då kan spåra stocken och ge sågverket möjlighet att återfå den här datan och koppla den till varje stock. Så det här har varit väldigt intressant och som jag nämnde så har vi kört i ett par månader nu och kunnat se, är det möjligt att använda den här typen av teknik på ett sågverk i den miljön och de hastigheterna som det är på ett transportband? Och ja, vi har kommit långt och vi kan med gott samvete säga att tekniken är absolut applicerbar för att göra sånt här. Och vi har även fått testa en hel del kyla och det har också visat sig funka väldigt bra. Och om man pratar då lite om den här typen av teknik och vad kan man göra med det, så kan man ju göra som vi har börjat här nu då, göra punktinsatser i produktionen för att spåra stockarna där det kan vara extra intressant att förflytta data emellan. Man kan också använda tekniken för att börja identifiera fel. Kom det en stock nu som låg i fel timmeklass? Hade den råkat vända på sig någonstans så att nu kom toppändan istället för rotändan? Eller har den fått någon form av defekt så att ändytan har blivit den ser fel ut eller att den har gått sönder på något sätt. Men i det stora hela så ju fler sådana här punkter man sätter upp där man spårar stockar så börjar man också bygga en infrastruktur för att digitalisera värdekedjan. Och där då stocken blir sin egna informationsbärare och man kan börja koppla mer och mer data till varje stock. Allt ifrån downtime på maskiner till olika inmätningsdata och hur slutprodukten blev. Detta skapar ju också möjligheten för framtiden då att börja prediktera. Att man samlar in denna stora mängden data om varje stock och kan se hur slutprodukten blev. Då kan man också börja jobba med prediktiva modeller för att bättre anpassa sin produktion efter de förutsättningarna som är idag. Så om jag ska kort förklara lite som hur det kan se ut på ett sågverk och den typen av data som är lite extra intressant när man samlar in, så är det ju alltifrån där biometria är idag och där lastbilarna kommer till sågverket och man har med sig en virkesorder och man gör initiala bedömningar som man kan börja koppla till stocken. Sen går ju stocken igenom den här initiala kvalitetsmätningen och här är det ju intressant, vad hade stocken, hur bedömde stocken efter kvalitet, vad hade den för barktjocklek, vilket var det bästa postningsmönstret för den, hur den ska sågas. Hur många årsringar bedömde stocken ha och så vidare. Så det här är intressant data att bygga vidare och koppla till stockar. Sen kommer man till timmeplan där stockarna lagras i väntan på att de ska sågas. Och här är det viktigt att veta hur länge har de legat där. Vad har vi för produkter i lager idag? När är det dags att såga de här stockarna för att på bästa sätt få en så bra produkt som möjligt? Sen går vi vidare till när stockarna ska avbarkas och man på nytt
bedömer stocken och hur mycket bark som ska avverkas här. Och då är det också intressant att kunna koppla tillbaka till den första inmätningen som skedde. Hur tjock bark bedömdes här? Stämmer det överens med den barken som avverkades? Och man kan också börja göra vissa justeringar. Sen kommer man till såghuset där stockarna ska sågas. Och med en sån här typ av infrastruktur så kan man antingen då använda sig av den data som samlades in tidigt. Hur ska stocken bäst postas för att sågas och få ut så många brädor som möjligt med så bra kvalitet? Eller man kan också använda den här typen av teknik för att spåra stockarna när de sågas och blev utfallet så som vi tänkte oss. Och slutligen, om man kan få spårbarhet till bräda eller på batchnivå, följa upp hur blev slutprodukten, vad fick vi för kvalitet på den och hur såg då förädlingsprocessen ut. Och det här blir väldigt intressant och det är här då man kan börja göra punktinsatser i olika delar av värdekedjan och se vad gjorde att denna produkten blev bra eller vad gjorde att denna produkten blev sämre. Och också ge möjligheter för att kunna styra sin produktion på ett väldigt uppkopplat och snabbt sätt. Men inte nog med det, och som tidigare talare pratat om här så i datan av bilder också väldigt intressant. Och med den här typen av teknik så samlar vi oss på bilder på alla stockar som kommer till sågverket. Och detta ger ju möjligheter för att applicera AI på den nivån också. Det finns väldigt mycket kvalitetsbedömningar som kan göras efter ändytan. Där man kan kolla på stockens ålder och om den har rötor, mängden kärnved, kvistplaceringar eller andra typer av defekter. Där man också då kan träna modeller för att göra de här kvalitetsbedömningarna och också kunna koppla det till slutprodukten på något sätt eller där trädets ursprung. Och lite kort om oss som jobbar med det här så nämnde jag är vi ett gäng studenter som kommer från Chalmers tekniska högskola och vi har ganska blandade kompetens vilket jag tycker är väldigt viktigt för att ha ett sånt här projekt som lyckas och där vi har allt från maskintekniker till mjukvaruutveckling och affärsutveckling och finansiering. Och så har vi också med oss då vår viktigaste spelare, professor Fredrik Karl, som är professor i matte och leder forskargrupp inom just datorseende och kan hjälpa oss med de här viktiga bitarna hur vi ska designa algoritmer för att på bästa sätt tolka bilder. Och slutligen så vill jag tacka och säga vikten av att samverka. Vi har fått otroligt mycket stöd från flera partners i industrin men också utanför industrin och vi har haft en bra samverkan med universitet, innovationskontor på olika universitet som innovationskontoret Fyrklöven och Chalmers innovationskontor. Vi har också fått stark stöttning från parter inom sågindustrin såsom SCA som varit otroligt duktiga på att bolla frågor och diskutera sådana här frågor och Moelven som har ställt upp och var en testrigg för oss, Moelven Dalaträ. Så att vi är otroligt tacksamma över allt stöd som finns i branschen och allt ifrån skogsindustrispecifika frågor till rena affärsutvecklingsfrågor. Och det är också det som gör att sådana här projekt kan komma vidare och lyckas. Så med det sagt så vill jag tacka för mig och hoppas jag gett en bra förklaring om hur man kan använda kamerabaserad teknik och AI för att på ett speciellt tillämpningssätt för att optimera värdekedjan hos framförallt sågverk då. Och ni får gärna, om ni har några frågor, kontakta oss, ställa dem här eller hör av er till hello@tagetik.se. Tack. Tack så mycket Kristoffer, jätteintressant att höra om er utveckling där utav den här tjänsten. Vi har faktiskt en fråga här på en gång från Menti. Finns det någon möjlighet att göra mätning redan innan skördaren tar ett träd så det sker en sortering redan innan avverkningen? För våran teknik som vi använder idag så måste ju vi ha ett kort på ändytan. Så att då måste man ju först ta ett kort efter när trädet har avverkats. Sen som tidigare presentatörer har pratat om här så finns det också goda möjligheter att samarbeta med andra tekniker såsom geofence eller andra typer av system som jobbar med vilka träd som står vart i skogen och kunna koppla ihop det med vårt system för att på så sätt bygga en större skalbarhet i spårbarheten. Just det.
Hur ser ni på utvecklingen av eran och liknande tjänster, och vad är de stora utmaningarna som ni stöter på? De stora utmaningarna är ju såklart att det är en utmanande miljö att använda sån här typ av teknik. Om man jämför med till exempel automotive, eller där man bygger bilar, så är det ofta väldigt rent och fint och sådär. Kommer man till ett sågverk eller utskogen, så då jobbar man ju motvind, för du har mycket väder och vind och det är smutsigt och lerigt och det är snö. Och liksom, ska man då ta bilder, så gäller det att bygga en bra setup för att kunna klara detta. Får man bara det, så är möjligheterna mycket goda att kunna använda den här typen av teknik. Men det är det som är själva utmaningen. Hur ska man lösa det stora problemet? Och det är någonting som har kommit en bra bit på vägen, men det finns fortfarande en del saker som behöver kikas lite extra på. Just det. Tack så mycket. Det ska bli spännande att följa er framåt här i den resa. Nu ska vi gå vidare inom industrin och vända blicken mot ett annat exempel med fokus på effektivare och miljösmarta processer. Och för att berätta om det har vi Peter Johansson från Eurocon och Johannes Holmberg från Kaleio med oss. Välkomna och varsågoda. Tackar. Tackar. Ska vi börja med det då? Ja, Eurocon, jag hoppas att ni känner till oss, annars de som inte gör det, så består vi av ett antal dotterbolag och vi jobbar ju framförallt inom industrin då. Du kan ta nästa bild, Johannes. Om man tittar på den här bilden, så finns vi ju i hela Sverige då, idag, och vi jobbar mestadels, jag skulle säga 80% är då mot industrin, och i princip 45-50% brukar vi säga ligger inom skogen. Skogssidan ökar ju och gruvsidan ökar betydligt, men även kemi- och energisidan är på uppgång då. Så att det är väl kort om oss. Vi är idag ungefär 270 personer runt om i Sverige som jobbar mycket med skog då. Då har vi Kaleio då. Precis. Kaleio heter vi. Johannes Holmberg heter jag, vd för Kaleio. Kaleio är ett startupbolag, startades 2017, baserat i Sundsvall. Vi har byggt vårt bolag på en patenterad tekniklösning som jobbar mot att simulera och optimera industriella processer. Där. Vi har fokus på tre områden. Det är vattenavlopp, det är energi och det är industri. Vi har tagit fram en lösning som vi kallar för Kaleio Optimize, och den går i en liten enkel beskrivning ut på att man tar in processinformation och sen så kombinerar vi det med data och sen så bygger vi en digital tvilling på det. Och den här tvillingen kan vi sedan använda då till olika delar såsom simulering, träning av operatörer eller liknande. Men vi har också då som namnet som avslöjar fokus på optimering av olika saker. Och den här optimeringen kan i sin tur också leda till att man kan göra helt autonoma processstyrningar. Och jag tänkte idag prata lite grann om varför man ska använda AI inom industrin och varför man inte kan använda det rätt ut. En av styrkorna med AI är att man kan hitta stora eller mönster i stora datamängder, och det har jag säkert ingen pratat om förut. Det vill säga att har man en insignal så kan du låta AI genom att man har en lång historik utav signaler kunna identifiera vilka delar den här signalen består av. Man kan också tänka sig att man bygger modeller på ett enkelt sätt, det vill säga att vi kan i vårt system bygga modeller som kan förklara hur exempelvis de här pumparna som inringar på bilden kan styra då någon sorts cisterner liknande som ligger långt bort, och vi kan göra detta utan att behöva veta exakt hur rörsystemet däremellan ser ut. Det vill säga att vi kan basera det helt och hållet på datan som vi har tillgänglig, vilket är ju väldigt smidigt när man bygger snabba modeller. Det finns dock en liten utmaning med det här, och det är att om man går in på mer komplicerade processer så kommer det innebära att man behöver väldigt avancerade algoritmer för att kunna identifiera det. Tar vi exempelvis en kokare som är i det här fallet och vi vill analysera det här systemet. Så i det här fallet så är det en återcirkulering exempelvis. Och om man då vill veta hur en mätsignal A kan så att säga hänga ihop med mätsignal B, vilket hittar ett mönster, så behöver man ha
ganska långt fönsterspann då. Så har man inte riktigt koll på hur den här processen fungerar, så måste man vara ganska öppen i hur många, så att säga, tidigare tidssteg eller framåtliknande tidssteg man behöver titta på när man ska träna modellen. Jag gjorde ett exempel på det här. Om man tänker sig att man har en tro på att det kanske är 6 timmars fönster, så innebär det, om man har en minut mellan varje mätdel, så behöver man då alltså 360 datavärden per signal som man ska titta på. Vilket innebär att det blir väldigt snabbt väldigt mycket data som behöver analyseras. Har man då ett avancerat och komplext system, så som exempelvis pappersbruk, så blir det här genast väldigt, väldigt avancerat. En annan stor brist i att göra det här helt och hållet AI-baserat är att har man väl byggt den här modellen och man har tränat den på den datan som finns, så är det väldigt svårt att sen gå in och justera den i efterhand. Och det där är någonting som vi på Kalej har tagit sikte på, och vi har byggt vårt bolag runt då en kombinationsmöjlighet. Alltså vi kallar det för hybridmodellering. Det vill säga att vi kan ta traditionellt modelleringsteknik i form av matematiska beskrivningar, fysikaliska beskrivningar av verkligheten, och sen kan vi kombinera det med neurala nätverk så att vi kan få en modell som då kan ta ut det bästa av två världar. Och det här innebär också då att vi kan bygga en modell väldigt snabbt. Vi kan bygga den väldigt effektivt på den data som finns. Vi får en modell som efterliknar verkligheten väldigt bra. Men vi kan också nyttja expertis som kan gå in och styra och justera den här modellen i efterhand för att få den så bra som möjligt. Och det är ju egentligen här som vi då tillsammans med Eurocon tittar på möjligheten att kunna kombinera våran AI-kompetens och Eurocons processexpertis. Ja, det är Peter här då. Det är så här, vi jobbar ju med de här bitarna i projekt idag hos kunderna och har ju mer statiska system då, där vi simulerar processer allt från Excel upp till mer avancerade och väldigt dyra system. Och det här är ju då ett sätt att få de här processmodellerna och alltihopa att leva lite mer, så att vi kan få in mer data, kan hantera mer data och kan bygga det här då. Prediktering hoppas jag alla vet vad det är. Det är att vi sätter upp värden. Hur ser det här ut om 12 timmar? Hur ser det ut om 10 timmar? Och då gäller det att hålla rätt kvalitet med rätt insats av energi och kemikalier och allting i de här processerna. Och det är klart att det förändras under resans gång hela tiden. Så därför är det ju viktigt att man har en långsiktig strategi för styrningen. Simuleringen, det är ju för att ge dels operatörsträning, men även se till så att vi kan lära upp nya operatörer och nya processlösningar. Och ge operatörerna ett processstöd sen och kunna simulera fram. Vad ska jag göra nu för någon pump åt sönder? Vad gör vi då? Hur kan jag göra så här? Och då ger man ju dem ett stöd då. Och sen kan vi också bygga upp då, ur det här ett underhållssystemet för att stötta underhåll så att det blir mindre avbrott. Och högre kvalitetsuttag i slutändan med diagnostisering. Och framförallt optimering av enskilda enheter, pumpar, ventiler. Allt sånt där till hela processavsnitt och i slutändan då förhoppningsvis hela fabriken. Och idag så är det här precis som jag sa från början. Det är mer statiskt idag. Det finns verktyg som är mer statiska. Det är ganska dyrt att hålla på med dem och göra en stor simulator för en hel fabrik idag, ska jag säga. Det är så pass dyrt så att det är svårt. Maskinleverantörer och sådana här, de har ju naturligtvis, de bygger ju sina simulatorer för sina processer och har det som utbildningshjälpmedel och sånt där. Men de måste ju också leva efter om man ska ha nytta av dem när fabriken har gått ett år, eller två år och tre år. Så att det finns en stor utmaning i det här, och det här jobbar vi med nu då. Vi tittar ju på tillsammans med det här med olika kunder för att hitta en väg igenom och hur kommer vi dit på ett optimalt sätt. Så att det är väldigt spännande. Så det är ett stort behov av det här, för vi har en skara jätteduktiga processingenjörer som håller på att pensioneras bort. Och erfarenheten och de har, den är nästan ovärderlig idag, beroende på att de har ju fått hålla på att labba med fabriken, och det får vi inte göra idag. Utan nu måste vi göra rätt på en gång för att hålla rätt kvalitet och rätt kapacitet. Så att alla de här bitarna faller ihop på en väldigt bra bit. Och det här är ju inte bara massabruk och pappersbruk, utan det gäller ju även kemiindustri och gruvindustri och all industri egentligen. Och precis som Johannes sa, vatten och avloppsrening och allting sånt där. Så all industri är ju jätteberoende av att vi får till det här på ett bra sätt i framtiden. Så jag vet inte om jag får någon mer tid där. De här nivåerna är ju jätteviktiga för både Kalej och oss då. Så vi vill ju gärna komma allt ifrån nivå 1 till nivå 4.
Och därför så pratar vi ju ganska ofta med Kalej och hur gör vi det här. Och, så det kommer ju byggas upp i trappsteg. Det här kan väl du, Johannes, gå in på lite grann också, hur ni tänker. Vi tänker ja, men precis. För en intressant fråga är ju någonstans också, hur kommer man framåt? Måste man ha en färdig dator, en digitaliserad miljö för att kunna gå vidare på de här bitarna? Så vi bygger det här i steg. Och när första steget så baseras det här helt och hållet på egentligen historisk data, statisk del. Och nivån där är ju liksom, frågeställningen blir ju, vad har hänt och varför har det hänt? Så att vi kan använda det här som ett nytt verktyg för att få svar på hur processen fungerar och vad är det som så att säga inte fungerar. Nivå två, då kopplar vi upp det här i en realtidsdel, det vill säga att det är då först det blir egentligen en så kallad digital tvilling. Och ställer frågan, vad kommer att hända? Det vill säga prediktionen här framåt, titta på olika delar. Nivå tre är då mer av ett beslutsstöd. Man kan få en diagnos på delar och kan ge feedback tillbaka till operatörer. Och frågeställningen där blir ju mer då, hur kan man förhindra det som inte får hända? Och sen så nivå fyra, det som så att säga, vi ser skapar mest värde, men också givetvis skapar en hel del frågeställningar runt juridik och annat sånt här. Spännande. Ställer sig frågeställningen då, se till att bara det som ska ske, sker. Och jag brukar jämföra det här med utvecklingen av en självkörande bil. Det finns väldigt mycket spännande teknik som byggs ut det här som spelar över på andra bitar och skapar värde för de bilar som inte är så att säga, ämnade för att köra helt och hållet självkörande. Men att det bygger väldigt mycket värde på framåt. Och jag tror också att det kanske inte är tekniken just nu som är bekymret, utan det finns många andra frågeställningar som gör att vi inte riktigt är på den autonoma processdelen, men bra nära. Stort tack för oss. En bit till bara här. Här jobbar ju både Kalej och Viro tillsammans med RISE och RISE Processum naturligtvis för att komma vidare och få det här att hända. Och vi går ju de här fyra stegen och då får man ta ett steg i taget. Och jag tycker att vi har kommit en bit på väg och nu väntar vi på ett beslut som vi ser fram emot mycket då. Att vi ska få komma vidare med en mindre enhet att testa på. Så att det är avhängigt på en kund hur vi kommer fram där nu lite grann. Men det är väldigt spännande. Så har ni funderingar, bara kontakta någon av oss. Perfekt. Tack så mycket Peter och Johannes. Och kul att ni nämner samarbetet där. Och som förmodligen är en stor del av framgången i såna här projekt och AI. Nu börjar vi närma oss paus. Vi kommer ha ungefär 10 minuters paus och vara tillbaks 9:20. Och under pausen kan ni antingen ta en bensträckare eller så kan ni följa med på en guidad digital rundtur hos Processum med Johan. Tack Lars. Ja, härligt med paus. Nu, det vi tänkte göra här nu då är ju att ta er med på en guidad rundtur i Processums test- och demomiljö. Jag kommer berätta lite om vad det är för olika typer av piloter vi har i dagsläget. Och så det är bara att luta sig tillbaka och hänga med. Vi börjar med att gå runt lite i det här labbet som vi har här. Och det här, om vi går in här nu så är det då vår hydrotermiska förvätskningsreaktor. Och den, om ni har hört om bioolja så är det här magin händer. Det här vi kan konvertera biomassa till en olja som sen kan uppgraderas och faktiskt inkluderas i ett vanligt oljeraffinaderi då, men är då 100% biobaserad. Så det är ju fantastiskt spännande. Vi tar och letar oss ut igen och så går vi vidare ut i det här laboratoriet. Och vi tar och går ner här, så kommer vi ner till vårt rum då, liksom där är kopplat till vår bioteknikverksamhet. Och det vi ser framför oss här nu är ju fermentatorer i olika storlekar. Där vi kan
till exempel då ta fermenterbart socker och producera antingen PLA för bioplast eller singelcellprotein för fiskfoderproduktion till exempel. Och det är bara två exempel av egentligen oändligt många möjligheter vad man kan göra med mikroorganismer och fermenterbara socker. Men vi lämnar det här labbet och går vidare, tar oss ut i korridoren och påbörjar. Nu ska vi se, tar vi den. Sån. Och så påbörjar vi den här, så går det lite. Flyter på lite fortare. Här har vi vår lobby nu och vi är på väg ner i vår test- och demomiljö som vi har i källaren. Det första vi kommer på här är en del utrymme för våtkemi. Den här rundturen kommer också att finnas tillgänglig på vår hemsida här i framtiden. Vi håller på att titta på att lägga upp den där och så att den blir tillgänglig för alla. Här har vi lite biomassa, påsar med flis som vi nyttjar i olika processer. Bland annat då i den processdelen som vi kommer upp i nu då, som handlar om ångförbehandling eller steam explosion som det ofta kallas. Och tar och pausar lite här. Så det vi ser här nu, den här stora reaktorn i mitten är expansionskärlet då för en sån här ångförbehandlingsenhet. Och det man gör här är egentligen att man tar biomassa och utsätter den för höga tryck och temperatur och sen så släpper det trycket då snabbt. Här ser man då vad vi liksom matar in biomassan. Och det som händer med biomassan då är ju att den blir till exempel då, alltså strukturen öppnas upp så att man kan nyttja det till ett biokompositmaterial eller man kan utsätta det för enzymatisk hydrolys då och producera de här fermenterbara sockerna. Men vi går vidare. Det här är en väldigt grundläggande, ska man säga, enhetsoperation i bioraffinaderiprocesser idag. Och är tillämpbar på väldigt många olika typer av biomassor. Vi går vidare genom processen och kommer så snart till vårt ATEX-rum. Så det här är då ett rum för där vi kan göra kemi i både högt tryck och högt temperatur. Så termokemisk syntes eller konverteringskemi. Så det här är en liten minipilot där vi kan demonstrera olika processer. Vi är tillbaka i lobbyn och kommer nu att börja leta oss uppåt i våra lokaler. Tar och skynda på den här lite grann. Så jag tror vi går till den här fina utsikten där vi har då vår den här lokalen här, så har vi en pilotanläggning för kristallin nanocellulosa då, som är ett, kan man säga, ett högteknologiskt material som man kan använda i allt från medicinteknik användningar till exempel då skapa ytbestrykningar på papper eller liksom, ja, men det är otroligt användbart och här har vi då en möjlighet att producera sånt material och testa till en massa olika typer av applikationer. Vi går vidare. Vi är nu uppe på fjärde våningen hos Rice Processum och där vi har de flesta av våra kontorsutrymmen. Vi har vår hörsal och men
jag tänkte att vi ska ta och gå vidare då till vårt showroom som där vi då illustrerar egentligen då de olika produkterna som kan komma ur biomassa och framförallt då alltså skogsråvara som vi tittar på. Då har vi då liksom ja men några burkar med flis och spån här uppe. Vi har flaskor med till exempel då bioolja, den här svarta vätskan, och vi har det här singelcellproteinet då som kan användas då till fiskfoder. Så det här är en användbar display för att visa då de olika möjligheterna som vi har då att producera olika produkter. Jag tror att det här är faktiskt kristallin nanocellulosa uppe i den här burken då som man ser här uppe. Jag ska se här om det går att starta upp den här filmen också. Om det kommer något ljud, det vet jag inte. Där ska vi se. Vi står inför en utmaning där gröna alternativ måste ersätta fossila råvaror. En del av lösningen. I en unik miljö förenar vi industri och forskning och skapar ökade värden av skogen. Med hjärtat i Norrland samarbetar vi med ledande aktörer över hela världen. Här finns kompetensen, viljan och drivet. Här har vi en stark tradition av entreprenörskap. Tillsammans utvecklar vi gröna lösningar för en hållbar framtid. Härligt, fick vi se den lilla filmsnutten. Jag tänkte egentligen avsluta rundturen här då. Och nu har vi visat lite av de test- och demopiloter som vi har. Och här är vi intresserade av att ja, men redan nu egentligen börja nosa på och testa AI-lösningar i samband med dem. Men framförallt då så ser vi ju verkligen fram emot den här nya test- och demomiljön som RISE nu bygger i Örnsköldsvik här och som kommer att enligt plan då stå klart då i början av 2023. Och det kommer vi höra mer om med Ulf Jennehag senare i programmet. Så det blir spännande, men jag tar och avslutar där och önskar er ett god fortsatt event och intressanta föredrag.
Ja, välkomna tillbaka efter pausen och nu är det dags att få träffa Mittuniversitetet. Och på Mittuniversitetet finns ledande forskning inom det skogliga området. Nu ska vi ge oss in i en värld av massiva mängder av data som bryts ner på partikelnivå allt för att förbättra kvalitet. Välkomna Birgitta Engberg och Johan Persson från forskningscentret FSCN. Tack så mycket. Tack så mycket. Kul att vara här. Vi ska alltså prata lite grann om då intelligent kvalitetskontroll av massafiber med AI. Vad tror vi om potential inom det området? Vi har ju pratat idag en del om kvalitet och hur man skulle kunna uppskatta kvaliteten med hjälp av AI hos timmer. Och det är ju något som man skulle välkomna mycket också för massa- och pappersbranschen. Det är jätteviktigt vad vi har för råvara in i processen. Om man då ska göra en fiberbaserad produkt så utgår man ju från massaved och den hackar man sönder då och flisar upp till flis. Och det är en väldigt inhomogen råvara. Vi har också hört om årsringar idag och att fibrerna växer egentligen olika fort. Olika delar av året och vi får olika storlek på fibrerna. De är olika långa, olika breda, olika tjocka fiberväggar. Och det här påverkar ju produkterna när man ska göra ett papper eller en kartong eller något liknande. Man frilägger fibrerna så att de blir en och en. Man vill också påverka dem så de blir flexibla till exempel. Man kan göra det kemiskt och man kan göra det mekaniskt eller i kombination i processerna. Man kan vilja få fibrerna att se lite håriga ut, fibrillerade eller kollapsade för att de ska passa i någon typ av produkt. Det här är alltså tvärsnitt av en produkt. Så det här är lite bakgrund till varför fiberegenskaper skulle kunna vara viktiga. För att vi gör ju så många olika typer av produkter och då passar det med olika typer av fiberegenskaper. Och varför passar det så bra just nu då? Det försvann den där bilden. Men det är i alla fall för att just nu har det kommit en massa nya fina mätare som finns ute på industrier och i forskningslabb. Sådana här optiska mätare som vi ser här. Vi ska kika lite snabbt på vad de gör för något. Då får man alla fibrer som ska in i någonting. Då kan vi plocka ut en andel av dem och ta foton på dem. Och sen mäta de här mätarna, till exempel längd och bredd eller krokighet. Så man kan se lite krokiga fibrer här. Så mäter vi på väldigt många, säg 10 000 sådana fibrer. Och så kan vi få två egenskaper här. Vi kan se krokighet och längd. Det är en helt normal graf för det. Och som ni ser så är det en väldigt stor spridning på datan. Och det är inte helt uppenbart heller hur den här grafen skulle beskriva en massas kvalitet. I både industrin och forskningen så använder vi ofta medelvärden istället för att bli rättare. Eller något effektivt medelvärde, till exempel längdviktad medellängd på fibrerna. Det finns fall när medelvärdet inte är en riktigt bra representation. Till exempel trycket på en tidningssida, det kan skadas av en enda väldigt stor fiber. Så de här två fördelningarna som vi ser här, de har samma medelvärde men de har olika fördelning på fiberbredden. Och som ni ser väldigt stor skillnad på den största fibern som finns där. Så troligtvis skulle de här två massorna inte ge lika bra tryckbarhet på papper. De optiska fibermätarna ger inte bara längd, bredd och fibrillering. Och sånt. De ger väldigt mycket, de kan ge 15 värden för varje enskild fiber. Och så mäter man på miljon fiber kanske. Och det blir svårt att representera det på ett vis så att vi människor har rätt att förstå vad det är vi ser. Här har jag gjort ett försök med där vi har fyra stycken saker. Längd, bredd, fibrillering och antal fibrer i varje klass. Och det är väl ungefär så långt som vi känner att vi människor kan gå. 3D plus färg. Så det vore väldigt lämpligt för oss om vi kunde ha en metod där vi kunde koppla fibernas egenskaper mot produkter eller processer utan att behöva hålla ordning på de här 15 parametrarna på en miljon individuella fibrer. Och slippa använda medelvärden helt enkelt. För medelvärden kan nog vara bra, men det skulle ju vara jätteskönt om vi kunde använda all tillgänglig data.
hörde tidigare idag här om att det där extra datan som man kanske skulle kunna ha när man utvecklar AI-modeller för processindustrin, att man kanske skulle kunna hitta nya typer av mätningar eller här faktiskt använda distributioner. De här typerna av mätare som finns i labb och i online är inte helt nya, men man använder dem idag då för medelvärden och inte så mycket för distributioner. Som är våran idé, om man skulle vilja behålla all data och ta med sig det vidare för analys, så skulle man kunna då jobba med klassificering eller visualisering. Det här är en bild som beskriver en visualiseringsteknik. Man använder det som heter UMAP. Det finns många olika typer och det arbetas fram nya hela tiden. Här har vi då sparat information från 9 egenskapsdistributioner på inte så många fibrer, några 100 bara. Men det är alltså 9 egenskaper och distributionen av dessa som man kan projicera i ett plan med hjälp av den här tekniken. Och den tekniken i sig kanske är bra, för man får en större överblick över processdata, över sin kvalitet som man producerar i en produktionslinje. Men jag tror också att man kan gå vidare och, som vi har pratat tidigare om idag, lära in vad förändringar till exempel då i de här enstaka distributioner eller kombinationer av distributioner, vad det beror på. Och mycket kan ligga i råvaran, kemikaliedosering, mekanisk bearbetning, styrning, felande givare, ventiler och sånt i processerna. Så att vi tror här då att vi har börjat jobba med det här i olika forskningsprojekt. Vi är inga experter alls på AI. Men som någon sa tidigare idag, att man behöver faktiskt våga för att utnyttja tekniken. Och vi måste då komma från olika områden och hjälpas åt för att kunna använda det på ett bra sätt. Så att AI, maskininlärning och visualisering tror vi är potentiella verktyg för att kunna förbättra vår förmåga då att karaktärisera massa på fibernivå. Ta med all data, behålla informationen i fördelningar. Och att då kan vi jobba i processen, styra bättre, övervaka, förstå processfenomen och utvärdera experimentförsök på ett bättre sätt och mer detaljerat. Och kanske i framtiden också kunna skräddarsy fibrernas egenskaper bättre och distributionen av egenskaper. Så både i produktionen och inte minst i forskning och utveckling tror vi att det här är bra verktyg då framöver. Så ett sätt som vi skulle kunna använda AI skulle vara att istället för att ta ut de här 15 mätvärdena så få ett AI, ändå så ett övervakat lärt AI eller oövervakat lärt AI, försöka identifiera utifrån bilder på fibrer hur kvaliteten på den massan skulle vara. Utan att vi är inne och pillar och försöker beskriva till exempel spetor eller långfibrer eller obearbetade fibrer är bra eller dåligt på något vis, utan att den från bilden kan identifiera bra och dåliga fibrer. Precis, lite olika sätt som man skulle kunna tänka sig att använda det. AI inom massa och papper och titta på kvalitet. Just utgå från fibrerna som en soft sensor som de nämnde tidigare också för processövervakning. Att titta på fiber och varan. Tack för oss. Tack. Ni får gärna komma över här en kort sväng, ska vi ställa några frågor. Ni säger att det finns massor av data i processindustrin, men varför är det så svårt att använda datan? Jag vet inte egentligen. Det handlar ju om att hantera väldigt mycket data samtidigt. Och man har under en lång tid jobbat med medelvärden och kanske också tyckt att det behövs inte så många värden egentligen för att styra processen. Utan det har ju gått på erfarenhet och man styr processerna som man har gjort tidigare. Just. Och den befintliga processdatan som finns hela tiden i fabriken. Det är ju jättemycket signaler i en fabrik. Exakt. Just det. Vilka utmaningar har branschen när det gäller att använda data för processoptimering i skogsindustrin? En sån liten fråga. Ja, den var liten och fin. Kanske det här med samarbete, som Eurocon var inne på också. Ja. Kunskap från olika områden. Mm. För vi kan inte vara experter på allt. Nej, precis.
Perfekt, tack så mycket. Nu ska vi rulla vidare här och träffa Ulf Jennehag på forskningsinstitutet RISE som genomför många olika satsningar och forskningsprojekt med inriktning mot AI. Varsågod Ulf. Tack så mycket. Ja, jag ska se här om mina slides kommer upp. Ja, precis. Jag heter Ulf Jennehag och är från representerar forskningsinstitutet RISE. Jag har jobbat som seniorforskare i gruppen tillämpad digitalisering som ligger under det som vi kallar digitala system på RISE. Och vad gör vi då på digitala system? Jo, det här är några av de grejerna som vi tittar på. Vi håller på med tillämpad Internet of Things. Vi håller på med drönare, autonoma system. Vi håller på med interaktion mellan människa och datorer och maskiner och UX och så vidare. Vi håller på med maskininlärning, AI och optimering och simulering. Och sen då nätverk. Hur kopplar vi ihop saker helt enkelt? Och sen även då mjukvaruutveckling och testning naturligtvis, och vi har även också ett innovationsteam då som jobbar med sådana saker. Och tillsammans här då så skapar vi då erbjudanden då och så vi kan då leverera ett värde då tillsammans med våra partners då. Och den här forskningen vi har, eller approachen vi har, det är att vi har en interdisciplinärt angreppssätt. Alltså. Vi har både vi kom från datateknikhållet och också från data science-hållet, om man tänker sig matematik och statistik och så vidare. Och sen så går det här ihop i de här olika, med till exempel maskininlärning och så vidare. Och vi har även då domänkunskap också, för RISE har väldigt mycket aktivitet tillsammans med företag, men även egen forskning då inom domänerna helt enkelt. Och då RISE då och digitala system blir där i mitten här då. Precis. Och sen då, ja, vad pratar vi om då? Ja, vi pratar om data, för data är väldigt viktigt om vi ska kunna göra någonting med AI. Ja, så jag vänt lite på hur vi ser på det här med data. Och så genom att beskriva det lite bättre och lite mer systematiskt så kan vi spåra samtliga steg i informationsflödet. Och på det sättet kan få vi ett rikare datasätt som gör att det är möjligt att identifiera hur vi kommer från ett visst läge till ett annat läge. Och så kan vi kanske också identifiera lägen däremellan som är svåra att se. Så är den provenans då, eller historiken i det här dataflödet är väldigt viktig. Och det vi gör då det är att vi har ett angreppssätt här nu då, som till exempel vi ska applicera på det här i Örvik då, som testar demanläggningen där. Där vi då ska beskriva, det ger oss en frihet att beskriva sensorvärden och mätvärden och andra operationer på ett utförligt sätt. Då, liksom. Man kan ta ett exempel här, som vi har en process då, som mäter temperatur och tryck och så vidare. Och sen gör du förändringar i den här processen då, under tiden och i form av labbrapporter. Hur ska det här? Du måste få in den här informationen tillsammans så du ser att den hör ihop och så vidare. Och hur annoterar vi det här? Hur märker vi upp datat och hur lagrar vi datat så det här ska bli möjligt att kunna göra någonting med det sen helt enkelt. Och då har vi sådana här ramverk då, som till exempel SOSA då, som är Sensor Observation Sample and Actuator då, Semantic Sensor Network Ontology och UDM. Ja, precis. Vad gör vi mer då? Vi håller på också med hybridmodellering. Jag vet att det nämndes här tidigare också. Och det är ju en kombination av att vi har till exempel traditionella matematiska och fysikaliska metoder. Och sen förstärker vi det då, tillsammans med maskininlärningsmetoder. Då. Och det är väldigt användbart om vi har dynamiska system och det är en del av egenskaper är kända. Men data behövs då för att göra det här komplett på något sätt. Då, för att få en bättre bild, en hel bild. Vi kan ha en kemisk process där det förekommer reaktioner, men vi vet inte riktigt fullständigt vad som händer helt enkelt.
Och då, det här innebär att vi behöver inte full kunskap om systemet i stort, utan vi kan då behöver mindre data helt enkelt jämfört med en black box modell helt enkelt. Nu har vi lite animering här också. Ja, och sen då håller vi också på RISE stort och vi mäter också på olika sätt och på nya sätt. Så här har vi ett exempel på hur vi mäter temperatur på flera ställen inuti en cylinder här då. Som är en del av en bioreaktor då. Jag tror det är för biobränsle faktiskt. Ja, vad gör vi nu då? Jo, vi håller på och adresserar, jobbar tillsammans med våra kunder och tittar på deras digitala behov och vad de har för problem helt enkelt. Och vi pratar om vad är det som gör mest ont. Pain points brukar vi prata om. Och sen då inom den här testbädden då. Och då ska vi samla in data och ta hand om det datat från alla de här testbäddarna. Så att experiment och observationer och sånt, man kan hitta det på ett enda ställe helt enkelt. Och data kommer då bli kurerat och sparat då som med en gemensam ontologi, alltså ett beskrivande språk för datat och datamodeller. Ja, det här, vad innebär det här då för oss i slutändan? Jo, vi kan ju då ansluta testbäddar digitalt. Och testbäddar blir då, om man säger, AI-redo. Alltså, det blir lättare att när man har ordning på datat så blir det lättare då att helt enkelt kunna applicera maskininlärningsmodeller och så vidare. Eller andra AI-metoder. Och sen så kan man då också göra en sån här, skala upp det här helt enkelt. Vi kan gå ifrån Excel. Ett Excel-blad där vi sitter och matar in saker till att vi kan göra mer avancerade databearbetningsmetoder med hjälp av andra verktyg helt enkelt. Och sen då får det oss att vi får ett bättre, vi kanske inte behöver köra om experiment bara för att det var svårt att hitta data helt enkelt. Bättre ordning helt enkelt. Och sen det här naturligtvis, vi blir lite mer relevanta och effektiva i slutändan helt enkelt. Tack så mycket. Tack så mycket, Ulf. Du får gärna komma över hit så kan vi ta någon fråga här. Det är nästan ett tjat från er som jobbar med AI om det här med ordning och reda på datan. Det är strukturerad, det är klassificerad och så vidare. Det kan ju låta jättejobbigt för dem. Hur liksom ska man ta sig an det för att liksom börja få ordning och struktur på sin data? Ja, det är som han, den arge snickaren, brukar säga. Det är bra att ha en plan. skämt åsido. Ja, det är naturligtvis. Så är det ju att på något sätt tänka igenom, vad är det man vill ha ut av det här i slutändan? Vad är det vi ska lära oss av det här? Och vilket data vi behöver? Är det vi samlar in idag, fyller det våra behov? Är det relevant ens en gång? Jag tror att det är många som bara sparar massor med data. För det kan vara bra att ha. Okej, det kan det säkert vara. Men om det inte är någon ordning på det, om du har bara massor med siffror i en databas som du inte vet vad står det där för, ingen aning. Ja, men då kan du inte göra någonting med det. Nej. Då kan man lika bra kasta det där och använda diskarna till något annat. Jag vet inte. Men så hela angreppssättet tycker jag är att vi ska försöka få bättre ordning för att kunna lära oss bättre utav det här. Okej, i en liten kontext, där kanske inte det här är något problem. Alltså ett litet experiment som en forskare gör. Han kan sitta där med sina, lite, ha lite ordning på grejen och ha några post-it-lappar här och där. Men om man kör en stor verksamhet där man har krav på kanske spårbarhet och krav på att kunna att det ska vara klart på tid och såna här saker. Då tror jag att det här är en väldigt viktig komponent helt enkelt. Jag förstår. Intressant och tack så mycket för att du var med. Tack.
Nu är det dags för oss att blicka in i framtiden för att förstå vilka drivkrafter det är som accelererar digitaliseringen av skogen. Och för att få hjälp med det har vi bjudit in Daniel Adelander från managementföretaget ProenPro. Välkommen Daniel! För ett bättre och smartare skogsbruk. Vi har hört i andra sammanhang har vi säkert hört om fjärrstyrning utav skogen eller andra verktyg som kan göra skogsbruket smartare eller bioekonomin som kommer därefter bättre. Samtidigt så har säkert många av oss sett dokumentären Slaget om skogen som visualiserar hur vi har en kollision mellan det europeiska tankesättet på skogen och det svenska. Och utan att egentligen gå in på vilket utav de två tankesätten som är mest korrekt så är det viktiga att vi tänker istället på vad de innebär för skogsbruket. Att separata tankesätt förgrenar skogen. Så idag ska jag prata om just drivkrafter som accelererar innovation i skogen och varför vi ser de förändringarna som vi ser. Och som Lars sa så heter jag Daniel Adelander, är managementkonsult på företaget ProenPro och personligen inriktar mig huvudsakligen på frågor som rör strategiutveckling, innovationsledning och framtid omvärld. Jag håller även i ProenPros utbildning värdeskapande artificiell intelligens och har ett starkt intresse i teknik och hur teknik påverkar våra samhällen. För 4 år sedan flyttade jag tillsammans med min fästmö Ileana till Torpshammar i Ånge kommun. På en gård 5 mil utanför Sundsvall, mitt ute i skogen. Omringad av träd åt alla håll, inte en granne inom synhåll. Vi har en stor åker i mitten med en tjärn och en bergsutsikt. Och på den här gården så har vi våra hästar. Vi har våra får och vi fick lamm för 2 år sedan. Och vi har våra hundar. Vi har våra liv väldigt mycket kopplat till skogen som finns runt omkring oss. Vi gillar att vara ute och gå i skogen med vårt barn, med våra hundar. Vi gillar att när man ser i snön hur det har gått ett djur här, när man har sett spåren av ett lodjur eller älg eller rådjur eller räv. Skogen är viktig för oss som bor här ute i landsbygden. Och den är väldigt viktig för grannarna här omkring också. Eller grannarna runt omkring oss. Också, men på ett annat sätt än hur det är för oss. Under den senaste månaden har vi också sett hur skogen runt omkring oss faller. Hur kalhyggen växer i den utsikten som vi har. Och hur våran så att säga, perfekta cirkel utav skog inte riktigt är en perfekt cirkel längre. Men vi har också lärt oss under de här åren som vi har bott på landet att skogsbruket är ju inte bara en industri. Utan den är väldigt viktig för de människorna som lever och bor här. För våra grannar, för våra kollegor, för våra vänner. Skogsbruket är ju inte bara ett sätt att tjäna pengar. Utan det är också deras livsstil. De betalar sina barn eller barnbarn för att sommarjobba ute i skogen. För att röja. De är ute i skogen året runt. Och bara se till att skogen fungerar bättre. Och jag är helt säker på att många av dem också fäller en tår när skogen runt omkring dem faller. Vi kanske kan se skogsbruket som 2 olika typer av skogsbruk. Det industriella skogsbruket som drivs av större företag som äger stora ytor av skog. Men också utifrån familjeskogsbruket. De mer individuella personerna som har ärvt sin skog eller köpt skog kopplat till sin gård. De förändringarna som vi ser inom det industriella skogsbruket är inte samma som de förändringar som vi kanske ser i familjeskogsbruket. Fjärrstyrning eller AI kanske huvudsakligen växer på en industriell nivå, men det kommer ju också att påverka familjerna som jobbar med skogen. Men hur kan vara drastiskt olika? Och det här påbörjar den här resan som vi kommer att prata om idag, om hur
hur egentligen industrin förgrenar sig i nya innovationer som accelereras i olika riktningar med en avsaknad av standardisering. Så för att komma in på framtidens skogsbruk så kommer jag försöka fundera tillsammans med er på hur kan framtidens skogsbruk se ut. Och för att göra det tänkte jag börja med ett citat som kom från Skogsstyrelsen för några dagar sedan när de släppte information om att man kommer behöva förändra ansökningsprocesserna av avverkningsåtgärder för att ta i beaktning alla av de djur som lever i den skogen som man avverkar på en individnivå. Det som har blivit kraftigt kritiserat, men i det så sa Göran Rune på Skogsstyrelsen att det här innebär en ny ordning i skogen. Och jag vill lyfta det citatet lite utanför det sammanhanget som det kommer ifrån. För att väldigt många av de här förändringarna innebär ju en ny ordning i skogen. Och vad den nya ordningen innebär och vad då framtidens skogsbruk innebär kanske vi lättare kan förstå om vi kan titta på skogsbruket från tre olika perspektiv. Det första, framtidens dragkrafter, som handlar om hur olika visioner och viljor om framtidens skogsbruk kommer se ut drar industrin i en viss riktning. Det kan vara så vara individer, det kan vara företag, det kan vara regeringar, det kan vara EU mot Sverige som drar industrin i olika riktningar enbart utifrån viljan av vad framtidens skogsbruk ska vara. Men vi har också ett perspektiv som nutidens tryckkraft där vi kan se att dagslägets utmaningar trycker på industrin. Men de kan ju trycka i en någorlunda annan riktning eller totalt motsatt riktning som framtidens dragkrafter. För de utmaningarna vi har idag är ju antagligen inte perfekt matchande i det som vi vill att framtiden ser ut. Och det sista perspektivet som kan vara användbart här är historiska vikter. Som vi kan se kanske som det som bromsar industrins förändring men också som stabiliserar. Där historiska vikter skapar möjligheterna att inte förändras för fort men också utmanar möjligheterna att implementera nya innovationer. Och för att gå in på de här, om vi börjar med framtidens dragkrafter så kan vi ju se att vi har ganska olika viljor om hur skogen ska se ut. Vi har ökade satsningar på naturliv och turism i Sverige med som Höga kusten som investerar i mer turism i skogen där uppe. Vi har vandringsleder som Sankt Olofsleden från Sundsvall till Trondheim som försöker rustas upp för just att skogen är en upplevelse. Samtidigt så ser vi tillväxter i en vilja att bli världens starkaste innovationsmiljö inom bioinnovation. Något som jag höll i en workshop tillsammans med Johan som vi såg för en stund sedan i Örnsköldsvik för några månader sedan. Hur kan vi bli världens starkaste innovationsmiljö inom bioinnovation? Men de här två, de drar ju inte åt riktigt samma håll. Den skogen som är, om vi säger, perfekt för att vara världens starkaste innovationsmiljö är inte nödvändigtvis samma som är den som är bäst för vår turism eller vårt naturliv. På samma sätt kan vi ju titta på nästa punkt. Att vi har en dragkraft mot automatiserat skogsbruk också. Som jag har sett under det som vi pratat om idag. Det finns en vision av ett skogsbruk som är mer baserat på data och automatiserar många processer för att kunna ta smartare, och enklare och bättre beslut. Det kan vara i linje med de andra två, men det kanske inte är det heller. Jag hörde nu när Patrik för en stund sedan på Skogsstyrelsen pratade bland annat om hur man kunde se olika kulturlämningar genom digitalisering. Och det är ju ett exempel på hur vi kan förbättra naturliv och turism genom automatiserat skogsbruk. Men andra åtgärder kan vara i en helt annan riktning. Vi ser också hur vi drar i skogen mer mot skogsbaserade biobränslen. En vilja av att använda skogen till mer saker för att påskynda förändringen från fossilbränslen till fossilfritt. Och kanske en av de största utmaningarna är att få nya perspektiv på hållbarhet. Där det traditionella, kanske det som har varit störst under de senaste åren, koldioxidutsläpp, som handlar om att minska vår påverkan på växthuseffekten, inte tillräckligt för de förändringarna som vi ser. Nu behöver vi också tänka utifrån många andra perspektiv. Biologisk mångfald, bevarande av skogen på andra sätt. Och de olika perspektiven om hållbarhet kommer också därmed accelerera innovationer i olika riktningar. Och det här tycker jag exemplifieras väldigt väl av slaget om skogen. Alltså EUs annorlunda syn
på ett hållbart skogsbruk från det vi har här i Sverige, som driver helt andra skogsbruk. Om vi byter perspektiv till nutidens tryckkrafter istället, alltså vad är det för utmaningar vi har idag som trycker på industrin? Vi kan exempelvis se att vi har väldigt höga dieselpriser, vilket är en utmaning då för en industri som använder stora maskiner som använder diesel huvudsakligen som bränsle. Vad leder det här till? Ja, det kan ju accelerera övergången från fossilfritt till elektrifiering eller till skogsbaserade biobränslen. Men det kan också leder också till ökade kostnader för skogsbruk som kan leda till andra utmaningar som kan försvåra eller förenkla vår övergång mot ett hållbart skogsbruk. Vi ser höga virkespriser drivet, kanske huvudsakligen av en stor efterfrågan av virke som har varit under hela coronapandemin. Kanske inte direkt kopplat till det, men under den perioden har vi sett höga virkespriser. Vilket leder till en ökad vilja att avverka skog, för det finns mer pengar i skogen. Som kan leda till mer möjligheter till investering och påskynda förmågan att implementera förändring. Vi ser att EU involverar sig mer i skogsbruket och har mer att säga om det svenska skogsbruket än vad de har haft tidigare, som vi känner av, många av oss. Vi har en växande skog där vi har en ökande virkesvolym år efter år, och vi har en vilja att använda den skogen till någonting som trycker också industrin och viljan att bli en bättre bioekonomi. Och vi har stor efterfrågan på hållbarhet då utifrån flera aspekter än bara koldioxid, både på individer som köper produkter, skogsägare, företag, regeringar och så vidare. Tar vi några av de historiska vikterna istället som påverkat industrin, eller påverkar industrin, så har vi ju den långa traditionen av familjeskogsbruket som har helt andra förmågor att investera i ny teknik och ny innovation i skogen än vad industrin har. Det här kan ju leda till utmaningar att implementera vissa innovationer, men det kanske är bättre för andra typer av innovationer. Så vi kan se den här förgreningen som vi pratat om tidigare. Vi har också en långvarigt stabil industri, ett skogsbruk som har funnits otroligt länge, som antagligen, självklart kommer påverkas av förändringar, men antagligen kommer stå sig stark oavsett vilka förändringar vi ser, för att den är en så stabil industri som är så viktig för Sverige. Vi har starka kulturella kopplingar till skogen som påverkar vår förmåga att förändra skogsbruket. Och en till här som jag tycker är intressant är att vi har väldigt hög efterfrågan på virke året runt. Som kan leda till utmaningar att implementera förändringar i skogen som kanske leder till årstidsbaserat skogsbruk. För det kanske kan leda till fluktuationer i virkespriser. Så det här betyder ju att eftersom vår efterfrågan är inom hela året, så kanske vi kommer ha svårt att genomföra vissa av de åtgärderna som kanske kan krävas i framtiden. Jag tänkte gå tillbaka till det här med hållbarhet som vi pratade om när jag tittade på framtidens dragkraft. För det sättet som många av oss är vana vid att titta på hållbarhet är ju att ha en balans mellan perspektiven ekonomi, miljö och samhälle eller sociala faktorer. Där man tänker sig att om vi bara respekterar alla de här tre perspektiven så får vi någonting hållbart. Skogsbruket är hållbart om det är bra för miljön, om det är bra ekonomiskt och det är bra för våra samhällen eller arbetsmiljö eller liknande. Men som vi alla antagligen förstår så kommer ju åtgärder i de här olika områdena kunna påverka de andra negativt. Alltså miljöåtgärder är antagligen inte de som leder till en bättre ekonomi. Men den utvecklingen vi kanske ser mer och mer är hur olika aspekter inom det här har påverkan på varandra. Där vi kan inte bara säga miljö. För att miljö består av så mycket mer än bara en sak. Där de aspekterna som minskar koldioxidutsläpp kanske inte är samma som är bättre för biologisk mångfald eller fridlysta djur. Så därför så kan vi förvänta oss en ännu större förgrening utav industrin. Vi kan också se det här med hållbarhet i slaget om skogen mellan EU och Sverige. Som jag kanske tycker är bättre att vi definierar mer som slaget om definitionen av hållbarhet. För vi båda pratar ju om hållbart skogsbruk. Där det svenska perspektivet kanske mer motsvarar en hållbar helavverkning som prioriterar vissa kriterier av hållbarhet. Minskade koldioxidutsläpp exempelvis. Men EU kanske mer kan motsvaras av hållbar gallring som prioriterar andra perspektiv av hållbarhet.
Och vad det är för innovationer som kommer utifrån de här är ju därmed också olika. Där en hållbar helavverkning kanske leder till stora maskiner som effektivt ska kunna ta hand om större ytor. Där hållbar gallring handlar kanske om mindre maskiner som kan röra sig i skogen och bara ta enskilda träd. Så att även de här, när vi pratar om fjärrstyrning eller vi pratar om digitalisering, så beror det ju på hur skogsbruket kommer att se ut också. Och vi vet ju inte om vi plockar ett träd eller om vi plockar många träd. För att vi har den här krocken mellan hållbarhetsperspektiven. Så vi kan förvänta oss en förgrening av industrin. Som sker för många industrier när de hamnar i ett läge av väldigt många krafter som drar i den åt många olika håll. Där vi kan representera industrin av stammen på ett träd som har en viss riktning. Men där vi sedan har en förgrening från satsningar som ska leda till minskade koldioxidutsläpp. Som är annorlunda från de som gör skogen till bättre för biobränslen. Som är annorlunda för de som prioriterar biologisk mångfald. Som är annorlunda från de som kanske motsvarar EUs vision bättre. Och vi ser då innovationer som går i olika riktningar med en avsaknad av standardisering av branschen, för att vi utforskar ju fortfarande. Så vi ser hur de här olika grenarna växer, vi kanske kan förstå vad det är för krafter som accelererar de här olika grenarna, men att veta hur stammen växer är lite för tidigt, för att vi har inte nått standardisering. Så sammanfattat så vet vi ju inte. Vi vet inte hur fjärrstyrning kommer att användas i skogen. Vi kan vara ganska säkra på att på något vis kanske gör det. Men baserat på hur det svenska skogsbruket kommer se ut så kan det vara olika. Där med en helavverkning så kanske vi pratar om att vi sätter upp en 5G-mast för att täcka en viss yta och kan göra en fjärrstyrd avverkning på den platsen. Medan med den liksom hållbara gallringsmetodiken så behöver vi kanske ha mer heltäckande 5G för att kunna röra sig över mycket större ytor. Vi vet inte exakt hur drönare kommer att användas. Kommer de vara huvudsakligen för att liksom undersöka större ytor, eller ska de vara nere på individuell trädnivå för att kunna göra det hållbara gallringsbruket? Vi vet inte exakt hur ägarskap om skogen kommer att se ut, för vi vet ju inte hur ekonomin i skogen heller kommer att vara. Vi ser en vilja av automatisering, men vi vet ju faktiskt inte vad som kommer att automatiseras. Vi vet inte vad som kommer att digitaliseras. Vi vet inte hur skogen kommer vara kulturellt kopplat till oss, och vi vet inte hur mycket EU kommer eller kan involvera sig i det svenska skogsbruket. Det är alla utmaningar som vi kommer att se. Alla utmaningar som accelererar innovation och förändring, men standardiseringen är osäker. Så hur ska man försöka avsluta en diskussion om framtidens skogsbruk utan att berätta hur framtidens skogsbruk faktiskt ser ut? Jag tänker mig att vi går till några rekommendationer utifrån den här modellen med framtidens dragkrafter, nutidens tryckkrafter och historiska vikter. Jag rekommenderar er att ni funderar över de här tre när ni stöter på nya innovationer, nya förändringar och nya utmaningar i skogen. Fundera kring 1. Vad är det för visioner och idéer om framtiden som driver utveckling? Vad är anledningen bakom den här utvecklingen som vi ser? Det kanske gör att vi kan förstå och förvänta oss vart vi är på väg. 2. Finns det några nutida, kortsiktiga utmaningar som trycker på, kanske i samma riktning, en annan riktning? Drivs den här innovationen bara av nutida utmaningar och inte av någon framtidssyn? Och 3. Vad finns det för historiska vikter som bromsar och stabiliserar? Vad finns det, hur ser skogsbruket ut idag? Hur har det sett ut? Och hur kommer det påverka möjligheten att implementera de här förändringarna? Så om vi kan göra det, då kanske vi kan lära oss bättre om hur rötterna växer i det här trädet av förändring som vi ser. Och få en bättre syn av framtidens skogsbruk. Och med det så vill jag tacka för den här stunden och önskar alla lycka till i framtiden. Tack så mycket Daniel. Det är väldigt intressant att få de där perspektiven och se vad det är för andra typer av yttre påverkan som driver den här utvecklingen framåt. Nu är det dags för panelsamtal där vi ska diskutera möjligheter och utmaningar för AI i skogsindustrin. Hur kommer skogsindustrin se ut framåt? Det har vi pratat lite om här Daniel. Och vad behövs för att nå dit?
Med mig här i studion har jag Birgitta från Mittuniversitetet som är tidigare. Och på länk har vi Peter Johansson från Eurocon, Kristoffer Jonsson från Taigatech, Magnus Wiström från SCA och Patrik André på Skogsstyrelsen. Och jag tänker att vi ska börja lite grann och reflektera över dagen. Vi har ju fått väldigt mycket olika insikter och nya infallsvinklar på saker och ting och inspiration. Och om vi tittar tillbaks på lite det vi har fått höra om här och lyssna eller kolla framåt. Hur tror vi att skogsindustrin kommer liksom förändras framåt om vi tittar utifrån era olika perspektiv? Om vi börjar med dig, Birgitta. Ja, det är ju jättesvårt att säga om, men jag är ju hoppfull om att förmågan att hantera stora mängder data kan utnyttjas på ett bra sätt. Man ser också kopplingar här mellan kvalitetsmätning av stockar, att kunna ha bättre kontroll på råvaran som går in till fabriker som gör fiberbaserade produkter är ju jätteviktigt. Och där har man svårt idag att ha kontroll på den ingående råvaran. Sen kan jag också tänka mig att ny mätteknik, att identifiera, om jag tänker min roll då som från akademin, vår roll kanske är att identifiera vad behöver vi kunna mäta bättre eller vad behöver vi kunna förstå i våra processer för att kunna jobba med de här utmaningarna som hållbarhetsmål och energieffektivisering och att vi tar hand om skogsråvaran på bästa möjliga sätt. Det är ju ändå en ändlig resurs. Så att de stora frågorna ligger där i bakgrunden hela tiden. Mm. Och jag tror att den här tekniken kan vara mycket bra verktyg som vi ska ta hand om på ett så bra sätt vi kan. Då. Mm. Ja, exakt. Om vi frågar Patrik André då, från Skogsstyrelsen. Ja, jag har anslutit mig till dagens beteende om framtiden och sånt där. Men man spanar ju, och en spaning kan ju vara då att ekonomifrågan för skogsägarna kan bli en överraskning för oss. Och då tänker jag då på att virkespriserna då har sjunkit under väldigt lång tid egentligen då sedan 50-talet och fram tills nu här. Så rimligtvis kommer markägarna behöva komplettera sina virkesinkomster med andra inkomster. Och där tror jag vi kan få se ganska mycket spännande lösningar som digitaliseringen möjliggör. Senast för 14 dagar sedan hörde vi om flera företag då som erbjuder ersättning för att man inte avverkar utan lagrar kol. Ja, vad kan hända? Förberar jag. Mm. Just det. Tack. Och Magnus Wiström från SCA. Ja, nej, men det är jättespännande här med digitalisering och AI och det som öppnas upp när man får mer högupplöst data och verktyg för att faktiskt extrahera information för det här. Det är klart vi som skogligt bolag, vi har ju vår huvudfokus i att vi ska skapa så stort värde som möjligt utifrån den skogliga råvaran, det vill säga ta vara på hela trädet då. Men vi ser att digitalisering, AI, högupplöst data etc. då, det möjliggör ju för oss att få en bättre produktivitet, kvalitet och även ett ökat kundvärde på lite olika sätt då. Sen ser man ju också såklart en tydlig koppling mot hållbarhet. Vi kan skapa mer värde och med mindre insats genom att göra saker på ett smartare sätt då. Vi har ju jobbat inom skogsindustrin med stora datamängder länge, men får vi det här ännu skarpare och med de här verktygen så får vi ju beslutsunderlag för planering och optimering på ett annat sätt. Och det här ser vi ju en stor potential i. Mm. Sen har du ju vidare det här med automation har vissa varit inne på en del och det kanske är en bit kvar innan vi har självkörande fordon överallt inom våra processer och så vidare. Men det som man ska komma ihåg är att det finns ju delsteg här, alltså delautomation, förarstöd, operatörstöd på olika sätt som kan skapa både värde och kvalitet i outputen också. Tack så mycket. Kristoffer från Taigatech. Ja, och jag flikar på lite där som Magnus har varit inne på i och med att det är mest sågverkssidan som vi har jobbat mot och som jag kan bestå. Och det är väl också som så att det är väldigt stor efterfrågan på trä och man ska ersätta andra byggmaterial som betong med trä och samtidigt har vi det här med barkborre och det är skogsbränder och
effektivitet och på ett bättre sätt utnyttja den råvaran som vi skördar idag och inte behöva kanske skörda mer utan bli bättre på att använda den. Och vi är, eller skogsindustrin är väldigt bra på att göra det idag, men det finns ju absolut utrymme att göra det på ett bättre sätt och minska spill och se till att rätt produkt hamnar i rätt förädlingsprocess om den ska gå till papper eller såg och att det blir rätt slutprodukt, att man kan ta strategiska beslut tidigt i värdekedjan. Där tänker väl jag att det kan vara en hel del innovationer och också det här med om frågan om slaget om skogen, ska det plockhuggas eller vad kalhyggen och hur ska man kunna kontrollera om skogen är hållbart producerad och vem som bestämt hur den ska vara hållbart. Men det behövs ändå den här infrastrukturen att följa upp och spåra slutprodukten och se hur den tillverkats för att knyta data och ta de här besluten och analysera hela processen. Just det. Tack. Och Peter från Eurocon. Ja, det är mycket som Magnus säger där med högutlöst data och även då att vi kan komma vidare med när vi har mindre ombyggnader, större ombyggnader, nybyggnationer på industrin så måste vi få igång grejerna lite snabbare. Idag är det ganska långa upprampningstider beroende på att man provar och provar och provar och kör och så sen så tar det x antal månader innan man har en produktlina igång. Och det här är ju naturligtvis störande. Då har man lite mer AI med i det här och lite mer information till alla inblandade i projekten så tror jag att man kommer igång tidigare. Och jag menar, det vet ju Magnus framförallt om en månad tidigare full produktion på en ny processlina. Det är ju värt hur mycket pengar som helst. Så att det här är ju en viktig bit och det är därför man jobbar med det här med att kunna styra mot kvalitet och pengar kanske för att bara hålla processen igång och fokusera mer på att operatörer och underhållspersonal och folk som är med i beslutsleden hos kunden då kan styra det här utifrån riktig och jättebra information och kan underhålla det och styra det på ett mycket, mycket bättre sätt. Effektivare framförallt och ur penningas synpunkt framförallt för kunden tror jag, för det ska ju produceras per ton också x kronor och det är också en viktig sak att man får ut max som Magnus var inne på. Och kan man få in de där parametrarna i det här nu då så då tror jag att man kan komma en bra bit på väg. Så att det är stora utmaningar här. För att få till det där. Tack. Men väldigt spännande. Ja, exakt. Alla vi som har varit här idag, ni som sitter med i panelen också, jobbar ju på något vis på lite olika sätt med AI. Men det är fortfarande väldigt många organisationer som inte har kommit igång, som är nyfikna på hur ska man komma igång, vad ska jag göra? Och, ja, vad har ni för sista medskick liksom till de som är nyfikna men inte riktigt vet hur de ska komma vidare? Det är en bra fråga att ställa till mig för att vi har precis kanske börjat nosa på det här området och vi förlitar oss ju på kollegor då inom andra forskningscentret STC hos oss på Mittuniversitetet och även från datasidan. Men att jag tror att det är viktigt att vi har med oss olika typer av kunskap som jag nämnde tidigare och att vi får inte vara rädd för att ta till det här. Jag tror mycket alltså för att komma vidare i forskningen och kanske kunna på något sätt utveckla processerna. Det är samma processer man har framställt massa fiber med, i stort sett samma processer väldigt lång tid. Ska man kunna ta fram fibrerna så de ser ut på ett annat sätt så måste man ha något vassare verktyg att veta vad man vill ha för fibrer helt enkelt. Och då tror jag att AI skulle kunna vara något också om man ska vara lite visionär. Så. Ja, just det. Och vad säger Patrik på Skogsstyrelsen? Jag tänker på de som är studenter kanske ska ge sig in i yrket och gillar den gröna sidan på något sätt här. Grattis, välkomna. Det finns hur mycket spännande grejer som helst att göra för att göra skogslandet Sverige en aning bättre. Vi kommer att lyckas väldigt bra med det, men ni måste vara med här. Tack. Patrik, jag har en till fråga här till dig från Menti. Ja. Hur jobbar ni ihop med Trafikverket? Vi har haft en del samarbete med dem. Själv är jag med någonting som heter Geodatarådet. Det är alla vi myndigheter som har mycket geodata att jobba med. Som tillsammans försöker då få fram bra data, bra infrastruktur med data. Och det är Trafikverket också med.
vi har haft en del uppdrag tillsammans med dem, men inte speciellt mycket. Just det. Och Magnus, dina sista medskickar? Det finns ju mycket att lära om AI och förstå möjlighet genom att titta på andra branscher också naturligtvis, vilket vi gör. Men det som är huvudsak viktigt är att ha ett affärsperspektiv. Det här ska ju på något vis driva mot effektivisering och kundnytta och liksom en mer hållbar verksamhet. Men sen blir det ju väldigt viktigt också med frågor kring standardisering, interoperabilitet mellan olika system, att vi har API så att våra olika system kan kommunicera med varandra på ett bra sätt. Sen finns ju många andra aspekter kring datasäkerhet och så vidare då. Det finns ju en väldigt lång lista egentligen vad man måste tänka på, hur ska man organiseras, vad är det för kompetenser och så vidare, vilka partners. Så det här kan man ju dyka in i ganska djupt om man vill då. Men framförallt att ha ett affärsperspektiv på det hela, vad är det man vill uppnå. Tack. Och Kristoffer från Tagatech så. Jo, men det är bara att hålla med där, tycker jag också, att man måste ju utgå från ett faktiskt problem och se hur man kan tillämpa AI eller på det sättet, utan istället för bara ha en massa data och försöka skapa någonting av detta, så att man har det här tydliga affärsfokuset. Och samverkan är ju otroligt viktig också, och som Patrik var inne på, det finns väldigt mycket resurser och studenter idag. Det är ett väldigt hett ämne just det här med AI och maskininlärning, och det finns otroligt mycket hjälp att tillgå där och bolla idéer. Så det kan starkt rekommendera att vända sig till olika universitet eller tekniska högskolor för att diskutera sådana här frågor och komma igång och testa lite och se hur skulle en sån här teknik kunna funka för att lösa det problemet med, som har då ett affärsfokus eller ett riktigt problem i verkligheten. Tack. Och Peter då? Ja, jag propagerar ju alltid, det har vi alltid gjort, med samarbete. Vi har ju jobbat väldigt länge med Processum till exempel, och nu framförallt också med RISE Processum, men även med SCA. Magnus och jag brukar ju slå ihop huvudena emellanåt och diskutera olika saker, och jag tror framkomligheten i det här är att man gör det tillsammans med både universitet och ett antal aktörer på marknaden, för annars ingen kommer fram, vi kommer inte fram själva, och det är svårt att komma fram själva. Vi måste ha leverantörer, vi måste ha kompetens, och vi måste ha mycket krävande kunder. Det tror jag är en viktig bit också. SCA tycker jag är exemplariska, de är tydliga i vad de vill ha och de är tydliga i hur man jobbar, och vi försöker att ta fram så mycket som möjligt för att nå emot de här målen som de och Södra och andra skogsbolag presenterar. Även LKAB naturligtvis. Jag tror att det är viktigt att man är på tårna här, men själv klarar man inte av det här. Utan det finns nog, Kalej är ett jättebra exempel. De är ju jätteduktiga på just AI-biten, men processkunnandet måste man också få fram någonstans. Och sen slutanvändarens kunnande då. Och där hjälper ju RISE till. RISE-processen då, det tycker vi är jättespännande. Så samarbete, det strävar vi efter. Mm. Kul att höra, och det som vi har varit inne på tidigare, att det, samarbete låter som det är lite nyckeln till framgång, och det är ju mycket sådana organisationer som vi som arrangerar här finns till för att göra och skapa de här olika samarbetena. Nu börjar det bli dags att runda av, och jag vill vända mig till dig Johan och höra, vad tycker du om den här förmiddagen och vad är din sammanfattning? Jo, men jag tycker att det har varit ett jättespännande program att lyssna på, och jag känner att jag har lärt mig ganska mycket och liksom nosat på många olika bitar. Jag känner också då, om man tittar på den här klassiska S-kurvan i inlärning, att jag fortfarande är liksom, kanske tagit en millimeter upp på den liksom. Så att det känns som man är i början på någonting. Men jag vet ju också att jag jobbar mycket med att bygga nya samverkansprojekt, och AI är ett sånt där tvärgående tema som måste finnas med i framtidens projekt. Så att jag vet att jag kommer få lära mig betydligt mycket mer. Och jag tycker också, jag tar med mig också då med att AI tror jag kommer vara ett väldigt kraftfullt verktyg för arbete med hållbarhet. Liksom med biodiversitet och resurseffektivitet tror jag är liksom
aspekter som man verkligen kommer att kunna göra, alltså nå framgångar med hjälp av AI. Så det tar jag med mig. Så att det blir en spännande framtid, tror jag, och implementera liksom AI-tankar och AI-lösningar i framtidens projekt. Mm. Ja, men jag håller med dig. Det är ju otroligt mycket intressant man får tagit till sig, både i ganska djup teknisk nivå men också det här mer övergripande. Och det är det som är spännande med att det är alla de här perspektiven och lagren liksom som påverkar och driver det framåt, som man måste förstå liksom. Så att ja, väldigt intressant, och jag hoppas vi får jobba vidare med det här. Och från Brons sida så är vi inblandade i ett antal AI-projekt. Bland annat så genomför vi nu under våren en förstudie inom informationsdriven skog. Det vill säga att det är AI, hur kan AI bidra till mer hållbar och framgångsrik skogsindustri och skogsbruk i Sverige då? Idag har vi varit nästan 180 personer som har medverkat. Det är otroligt. Och vi är väldigt glada över det här intresset. Men samtidigt är inte så förvånade. Det är ju ett hett område. AI, digitalisering, bioekonomi och skog är ju liksom viktiga frågor just nu. Uppföljning och nästa steg efter det här då, det är att vi kommer att bjuda in till en workshop där ni under 2 timmar kommer få att fördjupa er och få inspiration och möjlighet att diskutera AI tillsammans med experter och branschkollegor. Så det får ni, det kommer komma ett utskick, så det får ni jättegärna anmäla er till. Och så tillsammans med alla våra medarrangörer så säger vi tack för idag och på återseende. Tack för idag. Tack.